skrivs. Vi har sett två gånger, jag och Renée. Nej. Nej, du måste skämta med mig. Men bror, du är fan fantastisk bror som du är. Tack. Alltså, varför ska du vara låg? Efter att prata med Angelo, då är jag bestämd för att lämna programmet. Och Filip bara, vad är det med Ros? Och han bara, nej, jag förtjänar bättre än det här. Angelo sa det. Det är söndag, jag är här med Behrouz Badre. Vi kollar Bachelor som går till Paradise. Och Angelo fortsätter att skämma ut sig. Och säg mig, hur ska han ro det här i år? Det var vackert. Vad jag hittar ton idag. Alltså jag har inte själv satt inför ditt avslut. Ja. Det blir liksom, det berörde mig. Ja, det är fint. Ja. Jag är här för att beröra dig. Ja, som du berörde. Men inte med händerna, men med min sång. Som du berörde. Och för den som har varit lite uppmärksam på våra senaste YouTube-videos, då kanske ni har sett att vi har uppgraderat någonting. Jo, den datorn vi använder för att bevittna dessa reaktionsvideos. Vi har nämligen fått den här datorn utav Omen som också sponsrar dagens video. Och det här, det är deras Omen 16 AMD Ryzen. Och utöver att bilden är olala, jag känner när jag trycker mina fingrar, det är ergonomiskt. Det är som en naprapat för dina fingrar där. Det är som en varm smekning. Det här är en helt ny dator som har klarat av allting jag har utsatt den för. Reaktionsvideos, redigera videos, producera musik, gaming. Prestandan är otrolig, skärmen är monster, 165 Hz refresh rate. Och bäst av allt är att det är en laptop som jag och Berra, vi åker till Way Out West och vi måste göra videos där borta. Då vi tar med oss den här och vi kan göra allt på den, reaktionsvideo, reagera, allting. Också om jag typ åker på gig, då är det bra för mig att ha med en laptop med mycket krut ifall jag behöver göra om några låtar, fixa något i mitt set eller vad det är. I den här datorn så finns det 16 GB RAM, 1 TB hårddisk, SSD såklart, GeForce RTX grafikkort och den går att få tag i med processor upp till AMD Ryzen 9 7940HS. Med andra ord, otrolig prestanda. Den är också tillverkad i hållbart material, vilket gör att den kan ta en smäll och eftersom att det är återvunnen plast så behöver inte naturen ta en smäll. Så om ni också vill leva livet som jag gör och kolla på reaktionsvideos med samma dator som vi gör och redigera med grejer som vi använder, då tycker jag att ni ska kolla in Omen 16 AMD Ryzen. Tryck på länken i beskrivningen, kolla in den, det är en otrolig dator, jag är så jävla nöjd med min och du kommer bli nöjd med din. Och nu tycker jag att vi ska återgå till att använda datorn till att kolla på reaktionsvideo. Okej. Okay. Lyssna på mig nu. Mm. Bachelor in Paradise. Ja, Paradise. Paradise, det är bara arabiska. Sist vi kollade det var kaos. Och han Kristoffer pratade om Formel 1. Ja. Och sen han åkte ut med huvudtråden efter det. Det var faktiskt helt otroligt. Ja. Vilket jävla utlägg han gjorde. Ja. Och att han inte en enda gång kände sig, vet du vad, jag ska bara dra handbromsen nu. Ja. Och jag bara, och ändra mig, jag ångrar mig. Förlåt. Och därför åkte han ut. Ja. Så det är väl där vi är. Och Angelo, han var så här nära. Ja, nej. Han brände sig duktigt. Ja. Nej, Angelo, han är på en skör tråd. Ja. Ja, exakt. Och kommer behöva jobba sig kvar i programmet. Då. Han behöver svinga för varenda tjej nu som är där inne. Men det är intressant, han kom in med sin Dachri svingandes och var kung på herre på täppan. Ja, alltså alla, han var ormtjus. Ja, nu han står och skyfflar kol i magasinet. Ja. Nej, han är längst ner på Titanic. han ligger risigt till. Jag tror också, vi ville att han skulle vara kvar för att han ändå levererar lite entertainment. Jag tror att han kommer behöva, jag tror vi kommer se en annan typ av Angelo som kommer behöva gå på mycket hårdare på alla andra. För innan han hade ändå Matilda så här, som sin safe zone. Ja, nu hon har kastat han långt. Men också, fan vad alla kastar varandra. Ja, men de är också dökära och kastar varandra. Det är som dagis. De blir kär i den, sen kommer de bara, jag kär i den. De ändrar sig så här. Det är helt sjukt. De är som barn. Men jag tycker också det är fascinerande för hur kära de är. Ja, det kan ju inte, alltså exakt. Vad är det för nivå av kärlek de har? Ja, jag vet inte. Men det är speciellt. De är på en klimat. Ja, men så här, de bara, jag älskar. Så får man tro. Så bara, jag är inte kär i det längre. Alltså, det är så där. Men vi trycker play och vi kollar vad vi har. Vill ni se mer Bachelor in Paradise? För att vi tar ju bara guldet.
Det finns ju mer i de här avsnitten som vi inte tar med. Så finns länken i beskrivningen till TV4 Play. Så gå in och kolla där för att få kontext till vissa saker som vi kanske missar ibland. Ja, och vi kan ju säga, det är Kevin som klipper upp det. Så vi vet ju inte eller Levana klippte ihop. Nej. Så vi reagerar på det. Och så såg vi senast, det var ganska många som gav oss skön kärlek. De sa vi var faktiskt snygga och vackra. Ni alla kommer få tur i många år. Men ni måste trycka på like nu också. Om ni trycker på like då, era förra like och era förra kommentar, det kommer inte betyda någonting, för då ni har brutit era lyckospel. Så därför, som den Harry Potter jag är, så vill jag säga, tryck på Livingardium like och kommentera någonting kul. Men också nu när vi ändå börjar konkurrera med Netflix, när vi kör 2 timmar. Utan att vi gjorde ja, vi satt länge sist. Det bara, kanske var någon timme. 1 timme och 47 minuter. Vad är det? Så tryck på like. Vi sitter här. Klockan är mitt i natten. Ser ni det är mörkt ute? Nej, det är sjukt. Jag måste faktiskt avsluta med att det är faktiskt när man har jobbat länge och man är trött. Det är faktiskt den lilla gnutta energi man får tillbaka. Det är när man läser fina kommentarer. Om att vi kanske bara du har fint hår. Faktiskt. Kanske bara vad är din skincare-rutin. Faktiskt är det sent på kvällen och jag dåliga här dig. Ändå man blir glad. Kanske Anis, hur kan du vara så ful och snygg samtidigt? Det är mycket, vi finns här. Och jag läser varje kommentar. Jag läser varje kommentar. Bara värre än mig tror du med. Så kommentera, för vi läser det. Exakt. Och vi uppskattar all er kärlek. Ja, vad desperat. Kommentera nu, vi har hållbar bröst. Det kommer till, okej. Okay. Vi tar en play och vi kollar vart vi hamnar. En kille som jag då har pratat med tidigare och träffat tidigare är Simon L. Från Olivias säsong av Bachelorette. Nu men jag och Simon han byggde upp en väldigt fin relation till varandra innan det här. Sen hade jag ju sagt ja till det här långt tidigare. Och känslorna som jag fick precis innan jag åkte kom väldigt fort. Och sen jag kom hit så har jag väl insett att de är väldigt starka. Okej, vänta. Så hon är kär i den här killen? Ja, och sen hon åkte och var med i dejtingprogram. Hon bara, jättekär i dig, men jag tänker så här, jag ska åka iväg nu på ett annat dejtingprogram. Så vi pausar. Ja. Och sen nu har han kommit dyka upp i hennes ruta också. Men jag undrar så här, för jag tror inte hon får berätta vad hon ska vara med. Det betyder att om han dyker upp här, då är hon är liksom oseriös och han är också oseriös. Förstår du? Ja. För vem fan inleder en relation och sen ska vara med i Bachelor in Paradise? Förstår de båda bara, alltså jag älskar dig väldigt mycket och behöver känslan, men kan vi ta en paus en månad sen vi ses sen? Och sen så ses de båda här. Men det låter ju på den som att hon är förälskad. Ja, hon lät ju väldigt sådär. Sen kan det också vara att utbudet i form av Carl och Christian Pontus, det har fått henne att inse att det andra det var mycket bättre. Just det, han åkte också hem i Pontus. Ja, Pontus, han kastade handduken. Han gjorde riktig, vet du det? Nej, för han insåg. Kamikaze på sig själv. Han insåg att det här är mänskliga experimentet. Han gjorde harigiri på sig själv. Han offrade sig själv för att rädda någon annan. Det är fascinerande att hon bara, vi hade byggt en fin relation, jag vet inte vad. Så hon bara, säg vad med, jag åkte för jag ska vara med. Det är alltså, du ser hur fin den här relationen är om 3 kvart. Vänta bara. Typ när andra Simon kom in. Alltså jag bara, jag kan först. Alltså jag verkligen så här sprang ut ut. Så att jag bara hoppades på att han skulle komma. Och så gjorde han inte det. Men jag har väl ändå en känsla, eller ett hopp, att han kommer komma in. Jag hoppas att han kommer på stranden idag. Alltså han kommer komma in, för annars produktionen har aldrig frågat en annan. Vet du vad som är intressant? Mm. Det är om han kommer in och inte ser någon annan. Men det här är så jävla sjukt. Det är som att så här, alla har intressekonflikter. Och det är som att så här, för att och den som de vill ha, den vill ha någon annan. Det är typ alltid så hela tiden. Men det känns som att produktionen, de går sitter och bara okej, hur ska vi krossa någons hjärta idag? Ja. Det är bara det här andra. Det är fantastiskt hur de har kommit på det här. Om han kommer in, det ska bli väldigt intressant att se vad som händer. När han bara, men jag är ändå med i programmet så jag måste lära öppen och lära känna folk. Och det är mycket intressant program i det här. Det är allt jag vill. Jag hittar plats, post! Simon, kom! Oj. Ska vi se här. Det ser ut som det är Malin som har sänt åt ett dejtbrev. Oj, spännande. Jaha. Jag känner starkt för Matilda liksom. Jag tycker om henne som fan. Det är klart att jag vill gå på dejt med henne. Den som får bjuda ut någon på dejt idag är... verkar som lite dejt. Jag hoppas att det är till mig så jag kan bjuda ut Sebastian. Jag vill jättegärna gå på dejt idag och skulle vara mitt namn i brevet så hade jag valt Simon. Jag har ett ganska nytt intresse där. Någon som inte varit här så länge. Det blev Simon. Nej. Fan, nu går det ju bra här. Så jag är skitnöjd att
Jag har fått min första ros och nu får jag komma ut på dejt också. Då ska du få välja någon av de här fantastiska kvinnorna. Jag står fast vid mitt ord. Så jag kommer ta med Matilda på en dejt. Ja, det blir. Vet du vad det här är? Det här är Angelo som får äta definitionen av karma. Ja, verkligen. Han hade sånt, du vet, han kom in, det var serverat, han kom, trippa, han, ach, och den vindruva där, brios där. Och sen nu, han sitter längst bak på bänken där borta, här, i mörkret. Och han ser hur allting faller isär. Det gör också bara att nu där det händer, han kommer ju mentalt, alltså han kommer behöva släppa henne. Så han kommer behöva svinga fritt. Och det betyder att någon annan tjej kanske också kommer hänga löst nu. Han kommer komma. Jättegott. Tack så jättemycket. Okay. Helvete. Om det blir någon romantisk dejt, vem vet om det kan ligga någon kyss i luften då? Ja, men ha så roligt på dejten. Ja. Då kylar vi. Tror du någon blir sur eller? Kan hända. Och någon som kom in här och drog en höger vänster. En simsalabim. Helt plötsligt tog någon annan. Jag tror väl att det sticker lite i ögonen på Andrew där. Han fick ju inte rosen av Matilda igår som man kanske förväntade sig. Så att det är nog något som gnager där. Jag gjorde ett ganska bestämt val igår på rosceremonin och bytte Angelo till Simon. Så att få en dejt idag med honom är ju toppen. Matilda är ju fantastiskt fin att titta på och det känns bara liksom naturligt när jag är med henne. Så att jag vill utforska hennes personlighet också och se om det är något som funkar för mig. Han är så jävla gullig när han pratar sin dalmål. Men det känns, jag vet inte om jag ska formulera det här på ett rimligt sätt. Det känns som att det här är för bra för att vara sant för honom. När han pratar om det, han är som ett lyckligt barn som har fått 5 PlayStation 8 i julklapp. Han är rolig, hon är så jävla fin, hon är jävla trevlig att vara här ur målet. Ja, men tror du inte att han klarar av det eller? Alltså hanterar det jo, eller? Men jag undrar om han, jag vet inte, men jag undrar bara om Matilda kanske kan tycka då att han tycker om att han vill det för mycket. Lite Oscar, jag vet inte. Ja, men alltså grejen att hon Matilda kändes ju väldigt... Genuin. Hon är inte lika toxic som Erik. Nej, men hon kändes också som att hon gillade honom väldigt mycket. Ja, 100%. Så det känns som att hon ändå har lite fallenhet för honom. Så att om inte han nu bara börjar liksom prata om att hon ljuger om hennes pappa kör Formel 1, då har han ändå en god chans att kunna vinna över lite intresse. Det är bara någonting i mig. Kommentera om ni fattar vad jag menar. Det är bara någonting i mig som får det att kännas som att han har verkligen sträckt sig för någon utanför hans liga. Ja, jag fattar vad du menar. Det är det han utstrålar. Att hon är för bra för att vara sant för honom. Ja, men han är ju lite så här, inte kantig, men han är lite så här, alltså han är så här, jätte, alltså jag vet inte hur jag ska förklara, men han är ju lite så där att han är väldigt... Det är som att det är hans största dröm som går i uppfyllelse. Det är lite så här meet and greet, alltså man får lite den känslan. Och det är jobbigt tycker jag. Ja, men jag tänker bara att om hon också tänker att det är liknande, att det är nice, då kanske det ändå bara är gulligt. Men om hon inte tycker det, då kan det bli som du säger. Så jag tycker att vi hade ett fint samtal, alltså. Sen får vi se hur det går, alltså, såklart. Men om de skulle göra något då? Ja, men då är det bara för mig att packa. Alltså, det är bara gå vidare. Det är klart att det är lite jobbigt liksom. Alltså, jag vill ju ha så mycket tid som möjligt med Matilda. Så att, Jag älskar nu, han går och söker sig på tid som Oscar. Han har sett att Ashley bara har tjej i 3 timmar. Oscar också, han bara, nej du ska inte ge upp. Hon är bra för dig, för han vet. Nej, den sekunden, mamma. Som Angelo ger upp på Matilda, Elin, hon är näst på tur. Ja, och nu han ska få tips. Det kommer sluta med att Oscar blir terapeut för Angelo och Elin. Vänta bara, jag lovar dig. Han kommer göra en riktig havrovink. Och men det, alltså, också att han bara, Matilda lär, men det såg inte ut så när det var dags att massera varandra. Nej. Då han var helt ointresserad. Ja. Men jag kommer ta mina möjligheter och mina chanser så fort jag får dem och prata med henne så mycket jag kan bara. Jag tror att hon är jättevill vara med dig. Alltså jag tror också att hon behöver bearbeta lite saker också. Att det har blivit lite för mycket, det har blivit så jävla intensivt, hela grejen. Jag vet att han är intresserad av Matilda. Och han tycker att det är väldigt tråkigt att det blivit som det blivit. Men han tror ju fortfarande någonstans på att de kan lösa situationen och fortsätta liksom den här resan. Angelo behöver visa mer, att han vill verkligen lära känna henne mer på djupet och kanske ge henne mer kärlek. De har ju haft någonting här. Så det kanske hade varit tråkigt att bara slänga bort det. Jag hoppas de löser det, för de är fina ihop. Absolut, det är därför du hoppas att de löser det. För de är fina ihop. Ja, alltså, Oscar är ändå jävligt gullig. Bro, men han är så jävla fin kille. Men jag,
Han är jävligt gullig. Han, men... han är som ett byte som inte riktigt har fattat att han står bredvid vargen. Exakt. Han är sån här, vad heter det, sån här rovdjur, sån här Bambi. Han som äter gräs och kollar upp och så här tuggar samtidigt som äter. Men fattar inte att det är riksfara. Alltså inom några sekunder kommer han bli jagad av en leopard. Men då står och äter och tuggar på sin gräs och bara, det är trevligt här faktiskt. Sen vet jag inte, om hon stänger dörren, då kan ju inte jag göra någonting mer. Alltså om hon stänger dörren helt och känner att hon inte vill fortsätta med, då måste jag bara acceptera det. Alltså det... Såklart, såklart. Men jag tycker det var bra att du gick fram och helt rätt gjort. Alltså jag ber om ursäkt om allt. Jag hoppas verkligen att det blir jag och hon igen alltså. Oj, det var ingen dålig utsikt. Nej, inget dåligt sällskap till utsikten. Håller med, otroligt bra sällskap. Ja, jag vet inte, det var något jag fastnade för direkt på de väldigt, väldigt korta 5 minuterna. Jag kände som att det var 1 minut vi satt i snabbt. Bro, den här bilen, har den 3 hjul? Varför åker den som att de rider den här? Nej, men det är nog riktigt gammal skrothög, sån vintage. Glöm inte, sist du sa skrothög till en bil, då vi fick alla bilentusiaster efter oss. Ja, nej, det här är mycket bra bil, jag älskar den. Jag ville köpa, men jag har inte råd. Nej, men det är en gammal bil, det har ju sin kvar. Det är vägen, det är bumpy road. Exakt, det är Mexiko, de har ingen skatt och sånt. Fy fan, skitväg. Hatar skit, det är slarvigt, asfalterat. Har du haft många förhållanden? 3 stycken seriösa. Ah. Jag har ju lärt mig väldigt mycket om vad jag tycker är viktiga egenskaper och vad jag söker. Liksom. Det är väl ärlighet och respekt. Jag jobbar väldigt så här mycket med logik i mitt huvud. Och otrohet är någonting som är fruktansvärt ologiskt. Jävligt onödigt. Hallå? Hur långt var det förhållande du har haft då? 2 år. Ja. Och vi bodde tillsammans. Och ja, han var också otrohet mot sitt ex, vilket var också jätteskevt. Ja. Liksom. Men, då är man kanske bara helt enkelt en sån människa. Ja. Jag har väl bara inte hittat rätt kille helt enkelt. Nej. Han bara, nej! Lite av sig själv! Det hade varit perfekt om det var en kille här som var intresserad. Han bara, tänk om det var någon här nu då, när du ändå inte har hittat någon. Det är verkligen som att man bara, fan, jag letar efter en, och så sitter man bara, ja, jag är ju här. Men det är nog han bara, ja. Ja, det här jag menar, det känns som att jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag vet inte, det är som att det blir det han gör. Alltså, hon tycker säkert att han är skitnice. Alltså, hon verkar ändå gilla honom baserat på det hon säger. Så jag vet inte om hon säger det, fast när jag tror, alltså jag tycker ändå det finns en kemi här. Men det känns som att han, att när han sitter i bilen, att sitta så här på det, det är lite weird. Ja, men jag satt och tänkte på det, han bara, ja, men berätta om det andra förhållandet då. Jag tänkte bara så här. Var inte det lite så här? Jo. Låt oss prata. Sen i slutet när det blir trevligt. Ja, då vi kan göra krimskrams. Nu han sitter, han kör bil så här. Han bara krockar för det. Sen han är så nära. Ja, och jag undrar så här. Jag undrar om det här är ett agerande i... inte panik, men i stress. För att han vill så gärna att det ska bli han bra. Han vill så mycket så han kräver det. Men då, det blir att han gör allt samtidigt. Alltså förstår du vad han bara ska prata, otrohet är dåligt, okej nu jag rör här. Det blir allt samma gång, men, och så blir det för mycket bara. Och också att han tar i håret så här. Jag tycker jag blir lite så här, tar det lite lugnt. Ja, jag bara tranquilo senor. Tranquilo. Men sen är det så här, hon verkar tycka det är skittrevligt. Mm. Jag säger bara, för mig som sitter och kollar på det, jag blir så här, det andas brorsan. Ja, exakt. Men om hon inte tycker det är nice, hon kommer inte säga det. Det är därför man ska också ta det lite lugnt. Ja. För hon kan gilla det, kanske inte gillar det, då blir obekväm. Ja. Plus att om ni ska prata om hennes ex otorhet, då kanske inte ska grotta hennes hår samtidigt. När ni ändå har känt varandra i 3 kilometer när vi är färre. Det är väl kanske därför vi båda sitter här. Jag har också haft det. Det känns så naturligt att bara liksom få öppna upp mig med honom. Vi pratar ganska mycket om relationer. Och jag börjar ändå se lite vem Simon är. Och det är ändå någonting jag gillar. Så att det här kan bli spännande. Bra, du var ju superduktig. Kolla, du överlevde, eller hur? Ja, kul. Jag hoppas vi hittar något mysigt ställe. Jag tror att det kan bli riktigt romantiskt, och blir det så kanske det händer något mer.
Men det är det här jag menar. Det är som att jag vet inte hur jag ska förklara det. Ja, det är någonting här som off. Det är lite krystat. Ja. Det är lite så här Men det är som att jag vet inte hur jag ska beskriva det. Nej, jag vet inte heller. Det tänkt alltså jag vet inte hur jag ska. Han behöver vara lite cool bara. Jag skulle säga tänkte typ att tänk om en 10-åring skulle gå på dejt med en 18-åring. Ja. En 10-åring är jättekär i en 18-åring. Man vet att så här, det går inte. Han är gullig, han är barn. Ja. Tjejen pratar med honom som att du är jättegullig. Han är så här, alltså han känns lite sådär. Att han är liksom, han är inte liksom, han är typ inte van i den här sitsen på det här sättet. Men ja, alltså, det är som att han är på dejt för första gången. Ja. Kanske blir lite kyss. Alltså, det... Ja, men det känns som att, alltså, det kanske 10-åring och 18-åring var konstigt. Ja. Det är inte så att de går på dejt. Men jag tänkte typ någon som är väldigt mycket yngre och han är bara gullig för att han är så liten. Ja. Och hon känns som att hon är lite mer... Erfaren. Erfaren. Han är inte så erfaren. Det är den känslan man får. Ja. Och så skiner det igenom när han tänker så här... Så här gör man på dejt och så ska han tänka så som man gör. Det kommer inte naturligt. Exakt. Det kommer inte. Kom det kommer inte som att han har erfarit det här. Nej, utan han gör det han har tänkt i sitt huvud. Ja, exakt. Att det ska gå till. Han har läst en manual. Han bara lägg din arma och pilla i hennes hår. Alltså förstår du? Sen han bara det blir så osynk allting. Ja. Det känns inte som att han har sett alltså gjort de här grejerna. Han har liksom läst sig till det. Hur mår du då? Har du landat med allt med Pontus? Så. Ja. Det känns bra att du är här. Skönt. Det tycker jag. Och alla de här brorsan. Bro, Pontus, han hann inte sätta sig i taxin innan de här började göra triple U Riz. Innan de bara, Pontus, han är min bror, jag är skitledsen, han ska hem. Han bara, det är så synd att du ska dra. Sen bara, hur känns det med Pontus? Det känns bra. Bra, nu vi pratar om något annat. Vad tror du om din egna tid här framöver då? Nu när Pontus är borta liksom. Jag tror att det kommer gå bra ändå. Alltså jag är lite taggbar, jag vill gå på dejt med dig. Men det har varit spännande. Exakt. Vi pratade lite mer nu när Pontus var borta och det finns ju mer att lära känna av varandra. Exakt. Vad är det för knullstämning? Han finns mer att lära känna. Han kör riktig viskning också. Ja. Men gud, det är verkligen en annan mans bröd, en annan mans död. Ja, det är precis vad det här är. Stackarn. Pontus gav honom E4-an. Och sen också, han vet ju, han bara, vad tror du om din tid här då? Vad ska hända? Jag vill gå på det med. Okej. Alltså, de här vet ju. Ja. Det här är så uppenbart att de ska träffa varandra. Ja. Att det var det som var uppenbart. Just nu är mitt sikte lite här och var. Det är om Sebastian. Jag tycker om Sebastian. Det är ju det som är det sjuka. Vi människor tycker ju om det vi är mest lika. Och jag känner en dragning till honom. Han har någonting. Men Carl har börjat klättra upp lite. Jag tycker att vi har kommit närmare varandra de senaste dagarna. Så jag kanske borde sikta in mig lite mer där. Ja, Emma, vi hade en ganska lång dejt om man säger så innan. Sen var det Pontus. De hade väl en trygghet. Vi ses definitivt hemma. Ja, det gör vi. Tack så jättemycket. Tack själv. Hejdå. Hejdå. Det där, brorsan, det där är en krossad man. En nedbruten, fullvuxen kar. Han har hur mycket biceps och triceps som helst. Men du ser på honom att hans själ har lämnat honom. Han är som en sån där jultomte i choklad som du äter. Så du biter den i hål inuti. Han såg hur tom han var i blicken. Jag får ångest alltså, han har... Fy fan, och det är också när Sebastian pratar. Han pratar på ett sätt som att han försöker förklara någonting som han inte har någon som helst aning om. Tänk på det bara när du hör han prata. Jag backade där och jag sa okej, men då ser vi sen. Och sen så bara... Så försvann allt typ. Men jag tycker det är tråkigt för att... Jag trodde vi hade någonting och hon bara, vi har någonting. Och jag vill gärna träffa dig hemma och det är mycket här. Men jag har lovat en ros hit. Vill du ta emot den här rosen? Även fast jag inte kan ersätta Pontus så ska jag svinga dig vidare här i djungeln. Gulligt. Jag hoppas väl att Emmy kan släppa lite på garden och visa lite mer känslor och inte vara rädd för dem och kanske lägga mer fokus på mig. Bro, hon visar jättemycket känslor, men till en annan man. Men det är så sjukt för det, de två är där borta, sen sitter det någon annan 10 meter bort och iakttar dem. Ja. Och det är så, alla sitter och väntar, det är någon går på toa, då hoppar den andra in. Men jag fattar inte, märker man inte i luften? Alltså vi har ju inte varit i den här typen av miljö. Nej. Men jag känner att om jag bara hade bott där med dem, då hade jag fattat att hon här, Emmy, skiter i Sebastian. Mm. Hon är hungrig på Carl. Mm. Och det har hon varit. Alltså 1 + 1 = 2. Hur kan alla... Ja, jag vill att hon ska ge mig... Vad har han gjort för att hon ska ge honom någonting? Nej, exakt. Men jag tror att också så här, tiden är knapp. Folk verkar ju typ så här...
lägga vantarna om varandra. Så att om du står där utan partner, då du måste ju bara slå in på något sätt. Och Carl, det finns en anledning varför han springer efter henne nu. Det är för att han har ingen annan att stå med. Nej. Då det passar honom. När liksom det är låsta lägen överallt. Så det är folk, de gör ju bara... Han provinker på varandra. Han provinker och bara egna intressen. Och sen nästa gång, ja, väl, då han måste springa. Det är som Angelo. Nu är Angelo, han är laglös. Han är utan land. Han har ingen identitet, han har ingen passaport, ingenting. Nu han måste söka asyl. Ja, det gör jag. Det är det som är problemet. Var det där någon ny? Va? Va? Nej men alltså. Är det han? Nej men wow. Saknas det, va? Nej men alltså nu är det så här kärleksreunion. Okej, okay. Hur mycket av det här är att hon är glad för att se honom eller för att hon vet, jag är glad att se dig, nu går vi till final tillsammans. Alltså hur mycket är det genuint, hur mycket är det att nu har jag min partner alltså, som jag kan... Jag undrar, om de liksom har hängt hemma, okej, spenderat mycket tid ihop som gjort att hon har lärt känna honom och på det sättet utvecklat känslor, då tror jag att de skiter i tävlingen. För det är inte som att man, jag tror inte att man vinner något pengar i det här. Men varför har hon ens taggat hit då? Om det är den här reaktionen som hon, är geni. Alltså det var det jag menade innan. Jag bara, vad är logiken i att du har startat en relation och fått känslor sen du går på dejtingprogram? Det går inte. Ja men här, hon verkar helt... Det är som att hennes kille har varit i militären och krigat i Afghanistan. Exakt, det är som att du är såhär, nu har sådana här amerikanska militärgrejer. När någon kommer bakifrån och han springer bara... Det är typ så det känns nu. Hur kan det vara så här? Jag vet inte. Alltså, har de dejtat i månader och hon har blivit kär i honom. Och det som behövdes för att hon ska inse att hon dör för han och vill vara hela sitt liv med han. Det var att åka hit utan honom. Då tror jag att det här är en genuin reaktion. Men jag behöver mer background information. Okej, vänta. Det känns som att hon går in för kyssen. Uh-huh. Hon vill kyssa honom, hon kollar honom i ögonen och vi gör den här. Han gör den här, han låser ner hakan så att hennes huvud träffar hans panna. Så att hon inte kan nå hans mun. Men han vet också, om de kysser varandra nu framför alla... Då han är klart. Då han är bränd. Då han är bränd. Och vi ska se om han klarar sig att hålla från den här. För du ser, hon vill kyssa honom. Det bara hon börjar gråta och gjort såna här. Och det är kaos, förstår du? Han har fått ansiktsbehandling. 25 minuter, klassisk ansiktsbehandling. Att få se Simon i Mexiko är otroligt. Jag har sagt honom jättemycket. Så att, men det är mycket känslor och fjärilar i magen och allt möjligt. Jag heter Simon Lilleström. Jag var med i Olivias säsong. Nu kommer jag ihåg vem han är. Ja, jag vet. Nu kommer jag ihåg. Det är han som fuckade ur när han blev utröstad. Han bara, jag hatar alla kan se hur mycket det är. Men det är fake. Bachelorette. Ni kommer nu ihåg mig som den glada killen. Men som blev... Arg besviken när han fick åka hem. Simon, borde gå fram. Simon, du borde gå. Jo, gör det. Lugnt, alltså. Känner du? Jag tycker du är falsk. Jag tycker du är falska förhoppningar. Jag är glad att jag lämnar härifrån just nu. För jag känner att jag är värd bättre. Du är mig genuint arg nu. Du får jättegärna vara ledsen. Jag är ledsen och därför blir jag arg också. Men att du sitter och anklagar min karaktär kommer inte stå. Nej, men jag känner som att du är falsk mot mig nu. Det är han, ja. Han har inga fingrar emellan. Nej, intressant att säga. Må helvetet bryta lös. Men nu, då, alltså, de har skickat hennes pojkvän dit kan man säga, med andra ord. Ja, med hopp om att han ska agera som singel. För sen han ska bli kränkt och arg och historiskt problem. Förstår du om han, hon, det kändes som att hon var i alla fall emotionellt helt förälskad. Nej, hon kan bli ihop med honom. Hon kan, alltså... Hade han gått ner på knä för det som han hade sagt direkt. Ja, och frågan är, vad händer om han väljer någon annan? Ja, då det blir hus i helvete. Det var tufft att bli dumpad där och då. Och att föreställa sig att Olivia skulle känna mer för tre andra killar som det var i det här läget var svårt för mig att förstå. Jag har känslorna väldigt mycket utanpå kroppen. Nu ska jag försöka visa mina bra sidor från början. Att jag är en glad, härlig person som även kan vara lite charmig. Jag längtar väldigt mycket efter kärleken. Jag skulle säga att jag är på exakt den platsen jag vill vara i livet för att hitta den rätta. Men blir det en kyss på en gång, eller? Ja. Jag skulle bli så älskad.
Fina. Hon sa jag älskar dig så jävla mycket. Nej, jag har saknat dig. Aha, så mycket. Jag tänkte det bara shit. Så. Väldigt sjukt faktiskt. Vi har sett två gånger jag och Renée. Det var liksom en liten fling bara. Nej, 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 nej. Nej, du måste skämta med mig. Jag nej, har så saknat han! Vi har byggt fin relation! Klipp till! Ja, vi hade en liten fling, vi såg ja, två gånger. Ja, vi har sett två gånger. Den ena gången sov vi ju. Så, en. Alltså, kommer du ihåg vad jag sa? Jag bara, han duckade den i huvudet. Han ville inte kyssa henne. Det där var bekräftelse. Jag såg att han inte ville att hon skulle kyssa honom. Och han säger sådär. Herrejävlar vilken... Jag undrar, visste han att hon var här? Det är vad jag undrar. Omöjligt, men alltså... Fy, brorsan, det här är sjukt att han drar den där linen alltså. Och du såg, han var helt obrydd. Men det var... Ja, fy fan vad mörkt alltså. Ja. Nu, jag får ont i hjärtat alltså. Men uppenbarligen har hon saknat mig här lite. Jag tycker det är väldigt kul. Men för mig innebär det egentligen bara att det är en till kille som kommer in och att nu är vi då kanske fler killar än tjejer här i paradiset. Nej, men vi har ju väntat på dig. Är det så? Jag har väntat på dig. Ska vi bara snacka lite? Ja. Jag kommer tillbaks. Ja, det är knappt som man får möjligheten att säga hej till Simon. Kom det in en kille och tog din partner på en gång? Ja. Off. Han är röd. Karma är ute efter Angelo. Nej, det är över. Nej. Alltså, det som kommer hända, att nu kommer han behöva... Han kommer behöva gå på allt. Ja. Allt med puls. Nu, han kommer köra ring 100, 10 varma, ett avslut. Han behöver gå på volym. Numbers volym, game. Volym. Exakt, bara volym. Själv står man helt ensam här nu. Nej, just det. Angelo, du är ju med den här, ja. Nej, men nu är det ju automatiskt Angelo som känner sig osäker, för han står ju med René och han kan glömma hans vänskapsros som han har fått av René för att hon kommer välja Simon. Nej, men jag är glad för deras skull. Faktiskt. Han verkar vara en skön kille också, det lilla man fick se nu. Bra. Jag är så glad att du är. Jag har verkligen längtat efter det. Jag är glad att du är här. Bra. Jag vet inte hur den hittade det faktiskt. Va? Jag vet inte hur att hon bara hade glömt bort det. Tror du jag glömt bort det eller? Nej. Nej, klart jag inte har. Varför låter han oärlig för? Ja, det känns... Alltså... Jag vet inte om jag är förpestad det han gjorde förra säsongen. Nej, men alltså hon pratar från hjärtat. Ja, han pratar från arslet. Rakt av. Ja, men jag får också den känslan. Tror jag glömt bort det eller? Nej, det är off. Sen när hon pussar, hon vill äta hans ansikte. Han pussar, han gör såhär. Ja. Alltså han gör någon sån här konstig variant av så här, jag vet inte. Ja, jag hör det. Mm. Jag kan inte sluta le när jag tittar på dig. Det är det första jag såg. Jag bara sprang till klockan och jag bara nu... Ja, jag skulle bara titta mig runt här så bara se dig komma springa. Jag hann inte ens kolla. Jag vet inte hur det ser ut här än, så jag bara se dig. Typ för bäst för dig. Vad har du haft då? Men typ när jag kom hit så skulle jag gå på typ dejt med Carl och jag bara... Kan du inte riktigt tänka på dig? Jag är jätteglad att du är här. Jätteglad att du är här. Väldigt glad när hon inte har velat dejta någon annan och väntat på mig. Så jag blev sjukt glad. Träffa dig i Mexiko, det har jag inte räknat med. Jag hade ju tänkt träffa en massa andra brudar. Men alltså, jag fattar inte. Är han glad eller inte glad? Jag fattar inte. Jag vet inte. Det känns som att han gick in i en fälla. Nej, men det känns som att han kanske inte tänkte att det var så seriöst. Sen bara, ej fan, det här är ju seriöst. Alltså, då kanske han ändrade sig lite. Att det var ju trevligt. Nej, jag visste inte om du skulle vara kvar. Liksom. Jag var så här. Mm, fast du med här. Så. Mina förhoppningar framöver just nu är att få lära känna Simon ännu mer. Men vi bygger vidare på det som vi har börjat bygga. Liksom. Så jag hoppas på att vi verkligen kanske blir väldigt kära i varandra. Men vad känner ni då, grabbar? Hur känns det att Simon och Elk kom här? Ja, ni känner ju han lite grann innan. Kan ni inte bara så berätta briefa lite? Nej, men det är gött att se han. Nu har man inte fått snacka med honom. Han försvann ju ganska snabbt härifrån med någon person som kanske väntar på honom en bra stund. Ja. De kunde ju bara bokat en honeymoon direkt, kanske. Ja. Maldiverna bara. Ja. Alltså, kanske... Jag vet inte, det känns jätteonödigt att åka hit och dejta. När man lite kan fortsätta dejta hemma. Hade det varit jag
så hade jag ju kanske inte tackat ja till att åka till Mexiko i en så kärleksresa. Då hade jag ju bara kanske fortsatt dejta killen som jag dejtade i Sverige. Men det är det jag menar. Ja, är det inte konstigt då? Om hon, alltså hon, det som vi sa, det är som att han har kommit från armén och det är hennes man. Och hon har träffat honom på 3 år. Varför har de ens åkt hit? Jag vet inte. Hon börjar inte tänka på någon annan än dig. Men vad gör du här? Vad gör du här? Vad gör båda här? Ja, men det är så jävla skumt. Vad gör de här? Jag vet inte. För jag tror produktionen hoppas att hjärtan ska krossas. Ja, men jag fattar fortfarande inte. Alltså om jag är någon av dem, varför ska jag tacka ja till sådana här program? Jag hoppas inte de är som Bella och Mikko. Som blev kär i varandra, så vi har inte sett dem resten av programmet. När såg vi dem sist? Det var tre sömnare. Ja, men det är helt sjukt. Det var min åsikt. Jag försöker visa det runt. Wow. Har ni planerat outfits, eller? Ja. Man kan tro det. Ja. Jag har ju berättat lite om vilka som är i par. Ni får gärna säga också. Då har vi Elin och Oskar. Och sen så är det ju avgivs där. Sebastian, du står med Filippa. Matilda, Simon, Angelo och vilken svar med? Angelo stod med... Stod. Eller stod. Stod. Kanske. Ja, hur känns det Simon? Kom in och rör om min grytan. Det känns så bra. Det känns bra. Ja. Risigast till inför nästa ceremoni, om det är tjejerna som delar ut rosor, ligger nog Angelo. Simon L, som kom in idag, verkar ju sitta hyfsat säker redan innan han väl kom in. Så att Angelo måste nog jobba för att säkra sin plats. Jag hade glömt att de här två var på dejt. Bror, det, alltså, nu, det, alltså, folk verkligen, alltså, folk lägger verkligen vantan om varandra. Ja. Bror, han kom in och hon släppte inte hans arm så här. Nej. Från sekunderna han kom in. Nej, hon bara, gå och hälsa nu på varandra. Alltså, hon har styrt upp hans bara, men grejen så här. Hur i helvete ska han slå sig in här? Alltså, hur ska han slå sig in? Alla är ju redan, alltså, de är sönderlåsta. Nej, han kommer fastna med henne. Vadå fastna med Angelo? Han har ingen. Ja, Angelo menar du? Ja, nej, Angelo. Han kan börja kolla om någon i produktionen vill gå in i huset och bli par med han. Nej, men alltså, det finns ingen som ens är lite, alltså, ens har dörren på glänt. Alltså, alla är låsta. Ja, det är ju att han måste ju sparka in de här dörrarna. Han måste gå in och kolla, okej, vart finns det sprickor i deras armor? För att han ska stäva dem. Förstår du vad jag menar? Ja, det är det han måste göra. Ja, alltså, han har inte tid att sitta och filosofera. Nej. Han måste det här är vad han måste göra. Han måste sitta och titta på alla par. Mm. Grov behovsanalys. Och den som gör lite så här, då har han direkt. Han måste med blicken. Han måste kolla, okej, när den här killen säger så här till sin tjej. Mm. När han hittar någonting som hon ogillar. Mm. Då han ska gå dit och trycka på knappen. Hör du vad han sa? Ja, varför säger han så här för? Han måste säga de här grejerna. Eller om det är någon kille som råkar trampa sig och han snubblar till lite. Då direkt han ska vara där. Ja, han ska ingen kille går säkert, det kan jag säga till dig. Oj, vad trevligt. Mm-hmm. Här ska vi ha trevligt. Det ska vi inte göra. Otroligt ställe. Alltså... Oj. Bra tryck nu. Ja. Skål och tack för en helt fantastisk dejt. En fin fortsättning också här. Mm-hmm. Först lite fart. Och sen lite mys. Mm. Inte dåligt det. Helt jävla perfekt. Och var jätteglad också att du valde mig på dejt. Att fick den här tiden. Jag ångrade inte en sekund faktiskt. Det går ganska naturligt i allt vi har pratat om. Och det känns inte alls pressat heller. Att det skulle vara stressat till att så här, nu ska man veta allt om varandra. Nu ska man ha... Alltså, men bara för vad också. Jag känner ju ganska mycket så här... Men om en person är lugn, alltså den typen av energi tycker jag om att vara runt. Mm. Så det tycker jag är ganska viktigt att känna av direkt om det är liksom... Om det finns en bra kemi där. Nej, så att jag är helt nöjd och jag hoppas ju att jag kanske också får bjuda ut dig på en dejt. Vi ser vad det blir. Men det finns ju tid så att ta precis. Ja, än är väl inte resan över, men måste väl inte liksom vänta på att det kommer ett dejtbrev utan man får... Nej. Ta åt sidan lite bara, njuta av varandras sällskap. Mm. Ska vi våga oss på att känna? Jag vet inte varför jag får stress. Jag får jättemycket stress på henne också överallt. Alltså, det är inget fel att ta på någon sådär om det är bekräftat. Men att det också är hela tiden så här. Alltså, jag blir så här
Jag bara ruska av med det där. Ja, men varför? Men det känns också som att så här, om två personer lutar sig mot varandra. Mm. Hon uppenbarligen säger ju att hon vill bjuda han på dejt. Ja, eller, exakt. Så uppenbarligen hon bekräftar han på det sättet. Men jag får ändå stress. Jag förstår inte varför jag får stress. Nej. För det känns som att hon sitter så här och han sitter så här. Ja, exakt. Alltså de sitter så. Istället för så exakt, med varandra. Exakt. De sitter snett. Hon lutar bort, han lutar in. Ja, och hon typ pratar om någonting. Och är ganska så här... Hon typ... Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara. Det är som att du ska prata och sen är plötsligt jag bara... Ah, nej, jag vet. Och du bara, det är som bara, vad gör du? Ah, ja, alltså, exakt! Alltså, det är så här, det är inte läge. Nej, det men, är också som att han slutar lyssna. Ja, exakt. För att han sitter och gör de här hamburgarna. Han bara, ja, exakt. Det är som att han besiktar hennes kropp. Förstår du, vad är det? Han bara, Jag blir jättestressad. Om hon hade varit liksom lite mer att hon visar att hon vill dig. Det är typ den känslan. Att hon inte riktigt är där, medan han håller på. Jag får fan stress alltså. Men sen säger hon också, jag vill bara så här, i hans försvar. Ja, jag vet. Så säger men det känns på inte synkat. Nej. Det känns inte synkat. Nej. På det här lilla vattnet tror jag. Ja, damerna först. Åh, nu vet jag inte om jag var lika kaxig. Nej, men det här var mysigt. Det är jättemysigt att vara runt Simon. Han är väldigt mysig och det känns verkligen som att han bryr sig om mig. En bättre dejt. En bättre dejt? Mm. Mm. Det kan man verkligen säga. Jag ska säga den bästa. Ja. Jag har haft det i mitt liv i alla fall. Bra dejt. Alltså det är det här jag menar. Fattar ni vad vi menar? Kan ni snälla hjälpa oss? Ja, eller är det vi som inte förstår någonting? Men det är också så här, du vet, man kan säga att det här är den bästa dejten i sitt liv, men man kan säga på typ ett annat sätt. Han är lite så här, åh, det bästa i hela mitt liv. Alltså, det blir lite så här, det känns som att han ligger på sin dödsbädd. Ja, men alltså, jag vet inte. Det är som att allt är så skört. Jag vet, jag har aldrig haft så svårt att förklara vad jag tänker i min nej, liv. Jag kan inte heller sätta finger på det. Och det är typ gulligt att han säger det kanske. Ja. Men jag tycker också så här, ska man inte bara säga så här, fan, det har varit en av de bättre dejterna. Kan man inte säga så? Måste man säga, den bästa hela mitt liv. Det jag blir rädd för, det är att det blir en press. Han sätter ju automatiskt en press på henne varje gång han säger de här grejerna. Ja, men det är det. Alltså, det känns som att han skapar lite obekväm situation genom att prata på det sättet. För det är högt spel. Ja. För att om hon känner samma sak, då är det här jättegulligt. Mm. Men om hon inte känner samma sak, då ligger han, då är han ju för på. Ja, men också så här, om du är på dejt med någon, det finns intresse. Om hon bara, det är den bästa dejt jag har varit i hela mitt liv! Då blir det lite så här, ja, vad kul, vad trevligt då. Alltså så här, vad nice. Men det blir också lite så här, panik. Alltså att personen säger så. Men om du har träffat den i 4 månader, bara fan, då är det mer... Du vet, vissa grejer, det är gulligt om du säger det efter ett tag, men du kan inte säga det för snabbt. Nej. För då blir det också lite så här, att som du sa, att han pressar... Han borde bara hålla tillbaka lite, för hon gillar ju honom. Han behöver inte göra de här grejerna. Det är det vi känner med de här grejerna också, att han är lite för... ta det lite lugnt, tranquilo. Alltså, håll om henne och så här, och bara prata eller typ håll i handen eller så här. Men gör det, han vill, man ser på honom att om han kunde, han hade kastats över henne. Han blev bättre. Ja. Ja, menar jag, det ska vi hångla. Ja, men jag vet, men det är också så här, jag vet inte. Du behöver inte gå och fixa det. Kolla, alla har sitt lilla läger. Där har det hänt ensam. Det är jag som står utan partner, så att, det är klart. Det kan vara jag som åker. Ni förtjänar liksom att hitta en fin person. Men det är klart det är tråkigt om det blir jag som får lämna. Jag kommer ju fortsätta och visa intresse för Matilda. Så får vi se hur det går. Ska jag vara ärlig, alltså jag tror hans chans är ändå störst hos Matilda. För jag får känslan av att de här ändå gillar varandra. Men det känns ändå som att så här, de här, alltså jag vet inte, det kanske jag, är... Nej, jag tycker när Matilda sa, jag gjorde ett väldigt bestämt beslut. Ja, jag tror hon är låst. Alltså även om hon inte gillar han här, Falunse Henke Larsson, så kommer hon ändå inte gå. Jag tror han har bränt sig. Alltså det är inte bara att han sa opassande grejer. Hon sa att han var ytlig. Hon bara, alltså förstår du, finns ingen djup. Okej, det kanske är så. Jag tänkte bara att så, han kanske gör bort så här. Att det kanske öppnas, men då kanske inte Angelo som är intressant ändå. Nej. Men vem annars ska ta? Elin. Ja, du tror det eller? Jag tror Elin är hans best bet. Ja, det är fan sant. För men... Elin tror jag kommer bli mycket uttråkad väldigt men snart. Men hur i helvete ska han få tag på Elin? Oskar, han sitter ju fast som ett plåster på henne. Ja, han får jobba. Det är om han tar en tennisboll, kastar den långt åt helvete, så Oskar springer efter den och sen han hittar det. Det är det här jag menar, passa på. Det är typ det, eller kanske Filippa.
För Filippa har ju hoppat mellan Karl och Kristoffer. Och nu Karl, han är på Emmy. Sebastian liksom ny. Så att jag tror Filippa och Elin. Det är fan sant. Och Filippa och Elin. Men jag tror Elin i första hand. För där han har redan gjort det, hälften av jobbet. Ja, nej, de är ju redan, alltså de är ju typ redan intresserade av varandra. Ja, de är fysiskt kompatibla i alla fall. Fysiskt kompatibla. Allt är bara så. Känns bekvämt och lugnt. Jag är faktiskt inte så jättekomplicerad av mig, så att det nu har du ju bara sett lite ett och annat drama här, men, ja, men det har inte dömt någonting utifrån faktiskt. Det ligger inte på mig, utan ja, annars är jag faktiskt väldigt, väldigt, väldigt lugn och okomplicerad. Det dramat är ingenting som påverkar vad jag tycker om dig eller vad jag ser. Och liksom hur den situationen ens uppstår mellan dig och Angelo är ju ingenting som nödvändigtvis behöver uppstå mellan dig och mig. Nej, gud. Så där hämtar jag väl hellre min egen bild av och ser hur du, vad som händer mellan dig och mig och hur du. Bro, alltså, jag fattar inte varför jag typ inte, jag typ cringear lite. Ja. Alltså jag typ jag blir så här, jag det börjar klia på min kropp. Ja, och det här jag fick från första sekunden de satt sig i den här fucking bilen. Mellan dig och mig. Jag vet inte var det han vandrade på en stråk eller något. Jag fattar inte heller. Varför det blir så här? Han var alltså det låter han bara, måste slappna av. Han behöver typ ta en shot eller ja, någonting. Ja, men det är som att han, det är som att det är så mycket som står på spel. Som står på spel för honom. Exakt. Det är som att det är liksom att väskan väger lite för tungt. Oh. Och han ska liksom bära den här jävla väskan. Oh. Och men nu också kritisk ögonblick. För är det någon gång han ska gå in för kyssen, då är det nu. Ja, men jag undrar så här. Matilda kanske tänker fan vilken nice kille. Men jag undrar om hon också börjar tänka så här. Vänta, vad är det som händer här? För att det är stämningen skapas. Eller skiter hon i det? Alltså sen är vi också, vi är här. Vi är liksom inte där. Det kanske är en helt annan vibb på andra sidan kameran. Ja, absolut. Men jag får bara känsla av att han liksom, han chokar nej, lite. Nej, det här är klassisk try hard vibe. Ja, det är samma problem som Oscar krystat, har. Det är för krystat, det är som när Oscar kommer och säger, kan jag få låna min fru? Ja. Det är lite den grejen. Ja, nej, men det, ja, vi får se alltså. Men det, jag blir stressad av det här. Jag blir stressad. Hanterade situationer liksom. Mm. Jo, gillar jag. Hon är öppen för hångel. Alltså det kommer hånglas. Nu blir det hångel. Där. Ja, där, varsågod. Jag funderar lite på vad fan det som händer i mitt liv. Vart fan har jag hamnat? Det är det här jag menar! Det är det här jag menar! Han bara, jag funderar vad som händer i mitt liv. Han bara, stängde jag av kokplattan hemma? Eller kanske så, alltså, vad menar du händer i ditt liv? Nej, det han menar är att han kan inte förstå att det här är på riktigt. Det här är för, det är för mycket. Att det är mycket. Sån här skön Gary som vill ha mig. Mm. Och vi hånglar i akutsin. Det är otroligt. Alltså, det är en sån här chans för att vara en gång i livet. Det är en sån här chans. Han är liksom överlycklig. Jag hoppas för hans skull och för hennes skull och för allas skull. Ja, han är, att hon kan matcha honom. Ja, för han eller att han kan växla ner en växel. Han är över sina öron. Ja. Alltså han är upp till öronen förälskad. Han är som René emot han, den kränkta killen. Ja. Jag har haft en sjukt fantastisk dag. Med en lika sjukt fantastisk tjej. Så jag vet inte vad det är som händer faktiskt. Vet du vad det här är, brorsan, jag ska berätta för dig? Hon kommer från en tid med Angelo. Mm. Nu hon har gått från fuckboy till good guy. Mm. Och det är tack vare sådana som Angelo så sådana som mig och Sebastian får brudar. Eller Simon eller vad han heter. Simon? Ja. Vad du försöker säga? Att Angelo, han är bra för dig? Nej, för jag menar att det finns killar som behandlar tjejer mindre bra. Och då inser de att jag ska ta en snäll kille istället. Men frågan är, kommer hon nöja sig med en snällis? Det är frågan. Alltså, det är frågan. Jag vet inte varför. Jag får ändå inte känslan att Matilda är lika mycket into him. Nej. Som han är into her. Ingen är into henne så, någonstans. Alltså så mycket som han är i henne. Mm. Ingen är det i någon. Alltså han är nykär. Ja, men det är som René då, oh. Kanske. Men jag och Oscar är ju för sig. Oh. Men jag får känslan av att hon kanske ändå inte håller hela vägen. Hennes låga kanske inte brinner hela vägen. Vi får se. Simon är väldigt duktig på att kyssas. Det var väldigt mysigt, väldigt trevlig miljö. Så att hela den här dagen med Simon har varit fantastisk. Jag vet ju en och annan där bak i huset som kommer att vara avundsjuk på den här dejten. Det kan jag säga direkt. Tack.
Tror du hon är lite lack på honom? Jag vet inte. Det känns som att hon är lite så här... Alltså det är för att hon säger ju ingenting så här, ja, det ska bli intressant att se om vi kan få... Alltså hon säger ju ingenting som visar på att hon inte gillar Oscar eller vad han heter. Vad heter han? Simon. Ja. Förutom den här grejen som hon sa nu med Angelo. Ja. Jag undrar om hon har blivit så lack på Angelo att det här är lite så här, inte hämnas grej, men lite så där. Hello! Oj, oj, oj! Välkommen hem! Tjena jävla pretty boy här! Oj, ett litet nytt ansikte! Jamma! Hej! Kul att se dig! Jamma! Hur va? Du har hittat du Mexiko? Ja, förstås. Hörde att du var här så jag tänkte komma hit. Det är så? Ja, det var för min skull eller? Hur va? Kul att se dig! Samma! Ja, men nu vill vi höra om dejten! Vi har varit ute och kört lite bil. Va? Nej, vad kul! Men jag har inte kört. Privatchaufför. Yes. Vi körde en liten bubbla längs med stranden och kikade lite genom Mexiko. Så att... Det låter jättemysigt. Ja, det var jättemysigt. Hur status mellan er? Nej, men vi har väl haft jättefina och härliga samtal, så det känns jättebra. Har det kanske utdelats någon liten puss? Oj, var det ni fick in i alla fall? Alltså... Vi har haft det jättemysigt, så det har varit väldigt mysigt. Vad har ni gjort då? Det är klart att jag är nyfiken och jag vill ju veta om det har funnits någon kemi. Men nej, jag får inget svar, de duckar den. De kör alltid slalom där, de drar en mikro på den. Vi ska ta en drink i barn. Är det någon som följer med att ta en drink i barnen? Det blev väl lite obekvämt när det kommer att fråga om vi har kysst varandra, jag och Simon. Men jag känner väl av ren respekt att... Han också död. Det ser ut som att när du sitter häktad, du har tre kvart på dagen, du får gå fram och tillbaka. Han sitter och går och han pratar ut. Man märker också Oscar, han här gör damage control. Han vet att när Angelo ger upp, då är Elin och det är så han sitter. Det heter något som heter Sleep with the Enemy. Ja. Det Oscar gör det. They keep your friends close, enemies closer. Oscar, han kommer att pitcha alla andra bryter. Han bara, Filippa är fett bra för dig. Alla förutom sin egen tjej. Alltså, han kommer hålla Angelo nära för att gardera sig. Han måste göra det. Att han inte kommer efter honom. Han måste göra det. Efter hans fru. Ser ju att Angelo är lite låg. Så för mig handlar det inte om att dölja någonting utan att bara kunna leverera någonting på ett lite mildare sätt än att bara trycka upp det i hans ansikte. Vad tänker du? Hon sa att de hade mysigt, så då hade de väl säkert det mysigt. Men jag tycker inte att de svarade helt 100 på frågorna heller. Så det ser ut som att de ska göra en knarkuppgörelse. För Oscar är helt stressad, han bara... Oscar, han bara... Ej, alltså, skynda för sig. De kommer snart, alltså. Har du med dig grejen här? Det känns också att han har blivit ditskickad för någon annan istället. Som inte kunde komma. Men han måste sluta tro att Matilda ens är intresserad. Det här är helt... Alltså, kom igen. Jag vet inte. Jag kommer ju ta mina möjligheter med varje gång jag... Men alltså så här, har de kysst och hånglat och liksom... Alltså då känner jag så här, men då har inte jag någonting där att göra, för då stör jag bara deras grej. Det är klart att det är jobbigt för mig, alltså det ska jag inte ljuga med liksom. Alltså, det är klart att det känns. Men jag tycker ändå att jag har förtjänat att få liksom, ja, men öppna kort från henne. Det har jag inte fått liksom, så det är rörigt bara. Hej på er! Hej! Hur mår ni? Bra! Simon L, välkommen till Bachelor in Paradise. Tack! Fick du ett varmt välkomnande när du kom hit? Det kan man säga. Alltså, ser du hur hon står? Bror, hon är inte släppad! Det är som du vet... Det är som när du lägger undan ett plagg i en butik. Ja. Alltså den är öronmärkt till henne. Det här är reserverat, brorsan. Hon har markerat sitt revir och hon släpper det. Hon går armkrok överallt. Alltså hon har pli på honom. Ja. Alltså. Vad är det här? Extra varmt av någon kanske? Jo, lite så. För dig kanske inte känns helt självklart att jag dyker upp med en urna under armen. Men för er andra börjar ni vänja er, eller hur? Ja. För ikväll tänkte jag nämligen att vi ska slå upp portarna till Bachelor in Paradise egen Comedy Club. Va? Nej, vad roligt. Så kul. Ni ska få roasta varandra.
Det här tror jag kan bli väldigt intressant. För det finns vissa här inne som saknar fingertoppkänslan när det kommer till kommunikation. Och här har jag lappar i. Ni kommer få komma fram till mig nu. En och dra en lapp. Namnet som står på lappen, det är den personen man roastar. Och ska du börja dra en lapp? 100%. Jag har ingen erfarenhet av en roast. Men jag kan tänka mig att jag är en lätt person att roasta. Så den som får mig... Alltså succé, det kommer bli så kul. När jag läser lappen så står det Bella. Han kommer vara sämst. Nej, han kommer dra sin värdegrund. Sommarprat, kulturell, hållbarhet, värdegrund, välpapp. Gud, herre Jesus. Vi får hoppas på att det inte tar slut ikväll. Jag vill inte göra det här. Också, han fick Bella, han får hoppas att det inte tar slut ikväll. Det är inte så att han behöver säga, hörru din feta, fula alltså, du kan ju roasta på ett ställe. Ja, det var som att han bara, fuck, jag måste köra över den. Jag bara, ta det lugnt. Det är kul. Jättekul. Som att jag inte redan hade problem. Jag gillar inte scen. Det är därför du lurar i någon annan. Snälla, säg nu inte att det står Angelo på den här lappen. Då kommer det ju bli hus i helvetet här om jag ska roasta honom. Mm. Okej, sist ut. Jag har en fin lapp kvar till dig här. Oj, det var långt namn. Kale, jag tycker synd om den som hamnar på Kale. Ja, Kale, han har... Kale, han förstår inte skit. Han kommer bara, du är skitful och alla, du luktar korvkiosk. Exakt. Vem släppte in det här? Exakt, och du skyldig med pengar. Ja. Han kommer dra alla de där grejerna. Ja, var det kul eller? Din tur, din tur! Det är bra. Ta nu eftermiddagen på er. Njut av det. Ja, så kul. Vi ses lite senare. Hej, hej. Vad tror du syftet? Varför gör programmet det här? De letar alla sätt de kan för att få folk... För att förskingra folk. Nej, men folk ska... De vill göra en situation där folk ska säga... Så här. Han är kläm med varandra. När man är komiker... Okay, jag ska berätta för er en hemlighet. Och för er också. Tryck på like när ni vill berätta hemligheter. I alla skämt så finns det alltid lite sanning. Mm. Okej? Okay? Jag kan dra tjockisskämt hur mycket som helst, men det finns lite sanning i dem. Mm. Det finns alltid lite så. Och jag tror att det kommer finnas de här inne som inte kommer kunna dölja den här sanningen lika bra. De kommer inte kunna sminka den lika fint. Så det kommer bli mycket sanning, lite skämt. Och det i sin tur kommer leda till intriger och krossade hjärta. Varmt välkomna till Bachelor in Paradise Comedy Club! Jag är pirrig och glad över den här roast-kvällen vi har framför oss. Jag fattar hur ni känner. Jag tänker att var snälla med varandra, ha kul nu. Så kör vi igång, va? Ja! Jag är väldigt nervös inför att stå på scen. Liksom, för det är från min skoltid och jag har scenskräck. Tror eller ej. Men man är väl lite passionerad. Jag tror det. Jag tror det 100% bror. Shoot av att tolv förmågan när han inte ska stå på scen. Jävlar vad han blev stressad. Ja, nej, det här, shit, jag fick stress. Bror, det här sitter djupt rottat i honom. Det här kommer vara en kamp för honom. Åh, fy fan vilken stackarn. Stress. Perfektionist och kan ha varit klassens clown. Men när väl ska till kritan så har det väl varit... Så har man kanske inte varit den som bygger fram det starka talet liksom. Jag vill ju ändå göra ett bra intryck på Emmy. Hon är fortfarande en intressant tjej. Såklart man är lite nervös. Oh my god! Push ut på scen! Ha! Dagens första roast går till... René. Spännande, spännande. Ja. Oj, jävlar vad du har skrivit! René, börja inte gråta nu, som du gjort alla dagar innan din kille kom in. Det där är kul! Det där ska man kunna ta. Det där är bra roast. Olivia kastar dem. René fångar dem. Det var också bra. Det var roligt. Ja, det var bars, bars. Han bara, vi ska fakturera det här företagsgigget. Man undrar ju lite så här, är det mellandagarna? För René tar resterna. Bra, Carl! Carl, nej men han är jätterolig. Men jag skulle nog ändå säga att Oscar gråter mest faktiskt. Han får ändå den. Jag tänker inte ta den kronan. Den här roasten går till den tjej som har knep på hur man får en kille på sitt lillfinger. Vem är det? Bella! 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 Alla, är det? Nej.
Jag hade ju velat att Mikko skulle ha tagit ifrån tårna, alltså. Ja, han kanske blir singel ikväll, det får vi se. Ja. Men har ni också rädd för reaktionen på det? Jag vet inte hur hon gör, men det känns som att jag har koppel runt halsen. Okej, vänta. Hoppas han har bäddat soffan. Han kommer inte sova i samma säng. Men bror, han roastar sig själv, inte henne. Ja, och han förstör allting, det är det han gör. Han bara, jag vet inte hur han gör, men han kopplar upp min hals. Så bara, man har någon som bara hostar längst bak. Det var det svar, var det för roast? Det var det. Och skulle ge mig då en roast. Det var mer en kärleksförklaring än en roast. Även om jag kan uppskatta en och en annan doggy style, så är jag en människa och inte en hund. Wow, jag gjorde ett terapisamtal om det. Vad pratar han? I vanlig ordning. Han också brorsan pratar om. Som där med Henrik. I vanlig ordning brorsan pratar om ingenting. Han bara, jag killar doggy style med ingen hund. Han bara, now we wait. Han bara, snart kommer applåderna och alla hyllningskören. Brorsan, vad är det fan pratar han om? Herregud. Kan någon bara så här, ge honom instruktioner hur man gör en roast? Nej, Mona har faktiskt rätt. Jag behöver ställa lite fler frågor. Jag behöver ta initiativ. Så jag har en fråga här nu. Ska vi gå och duscha? Det där var, med all respekt och kärlek, det absolut fattigaste jag någonsin har skådat. Bror. Jag är kränkt, inte roastad. Nej, bror. Han bjöd henne på en date på roasten. Ja, oh, nej, det där var skräck. Date och roast, det går emot varandra. Och är det bara jag, eller är hon dyngrak? Nej, jag vet jag inte. Jag får känslan att hon är jättefull. Är det så? Ja. Jag vet inte, men det känns som att Mikko, han är rädd bror, för någonting. Nej. Han kröp till korset som det heter. Nej. Han är hennes biatch. Det är vad som pågår. Om hon säger gå vänster, han kommer, om hon säger hoppa, han säger hur högt. Ja, nej. Det var sämsta rosen. Så jag är besviken. Otroligt besviken. Jag var noll förolämpad. Och då har han så mycket han skulle kunna säga. Nej, jag kan rosa mig själv bättre än vad han rosa mig. Säg till mig att hon inte är dyngrak. Jo, hon var... Alltså, jag kan rosa mig själv bättre än någon annan. Jo, men samtidigt så här, borde hon inte vara glad att han... Alltså, om han skulle rosa sönder den där. Nej, men det är det som är hela grejen. Det är det som är skärmen. Du hittar en balans. Ah. Alltså, han hade kunnat säga någonting med henne och Simon. Att man bara säger att du hade fått stryk av Simon om ni hade bråk. Alltså, det finns... Det är bättre än det där finns. Det kan jag lova dig. Måste man ha en stark början. Carl, du har gjort fler tjejer obekväma än en stringtrosa. Kära Emmy, finns det någon som är så bråkig och samtidigt så tråkig? Det krävs två för att dansa, så vad säger du? Ska vi bugga? Nej, men just det. Jag glömde det ju Bella Skugga. Det är också att vissa har gjort rap battle av det här. De missuppfattar uppgiften helt. Man kan förlämpa människor. Sebastian, konkret tips hade varit att ge ett paket örnpoppar till alla. Om man också hyllar dem på ett sätt. Jag blev dumpad på sista rosen. Men kolla på dig nu. Ingen dumpar Mr. Lerum som du. Jag är ju skitrolig. Men sen så kanske många tycker att jag inte alls är rolig. Men jag skiter på vad andra tycker. Jag tycker jag är rolig. Carl, 37 år på nacken och ändå står du här utan kärlek. Mm. Håll dig till att baka istället. Det passar din ålder bättre. Jag skjuter på ganska skarpt här nu, Matilda. Ja, vi får se om man ska vara vän med henne efter det här. Han blev kränkt. Ja, och han har också dragit några sköna pints. Ja. Emmy, dag ett. Hon skulle hellre rida en dalahäst än dig. Jag vet inte, försökte hon rimma och sen det rimmade inte. Nej, jag vet inte, fan. Jag kan nog bara avrunda den här ceremonin. Jag fattar inte. Några bror från Wish, det räcker. De bara, hellre rida en dalahäst än dig. Eller hur var det? Var det dig eller häst? Jag är skitsamma. Jag tycker det var kul med Matildas roast. Men det hade varit kul om det var lite skämt i också. Men nej. Det var många som skrattade, inte Carl dock, men han kom väl hem och torka tårarna nu efter det här, men jag tycker väl ändå att det var en kul grej faktiskt.
Jag tror att det finns några lättkränkta människor här som absolut inte kan ta ett skämt eller en roast. Jag tror att Cale, om han får en riktig, riktig roast, att han kanske också kan bli lite kränkt. Cale, det är så jävla kul att du trivs så bra här i paradiset. Precis som herpes. Vi kom ju alla hit för att hitta våran kärlek. Och du var väldigt snabb på bollen med Michelle. Ni har ju inte fått någon dejt. Du har ju inte tänkt på att äffen är så tråkiga. Det här är också... Det här är inte roast, det här är personangrepp. Hon har väntat på den här dagen. Det här har hon kommit på nu. Nej. Det här har legat i hennes bakhuvud. När de bara legat på honom, de där två. Exakt. Så här tråkiga. Hon bara, minns du 2018? Nej, hon kommer dra sådär, riktigt såhär. Alltså då, det känns som att hon kommer gå för att sänka honom. Vänta. Får man försvara sig här eller nej? Ni är så tråkiga att färg tittar på när ni torkar. Ni är så tråkiga att om ni fick en egen serie så skulle den heta Sändningsuppehåll. Färggrejen, den var bars. Den var bars. Den andra var mid och den första var bara taskig. Men den i mitten var väldigt bra. Det kan jag ge. För där det finns något finurligt i också. Men hon har hämtat sitt svärd, så kan vi säga. Ja, hon håller på att hacka den här färsen. Han kommer vara irriterad efter det. Inte ens om du var lika nyttig som kol skulle jag stoppa dig i munnen. Det var också bra. Det där är en roast. Är det? Ja, men den kan vara godkänd. Är det så? Ja. Inte som du är nyttig som kol. Fan, heter Cale. Ja, jag vet. Men den är lite rolig ändå, för att det är något finurligt, ja, återigen. Okay. Som färgen torkar. Men alltså, hon går ändå ganska hårt på honom. Nej. Det här är med de andra. Nej, hon har agg. Ja. Och det här är hennes sätt att få ut det. Jag tycker att Elins roast är fan... Ja, hon tar det väl till viss överdrift. Nej, men jag tänkte fan försöka ta det lite chill. Till skillnad från Elin så vet jag att folk har känslor och det finns gränser. Jaha, du också. Käften. Han blev riktigt batterad. Det där är också lite så här... Men kan, är det okej att säga vad som helst på en roast? Nej. Nej? Okej. Okay. Det ska vara kul. Har du aldrig sett roast på Jo, men tyckte du att... var inte Elins? Var det slag under bältet? Jag tyckte två var roliga att få vara slag under bältet. Ja. För att de två, alltså jag ska ge ett exempel. Du vet vem Pete Davidson är? Ja. Och han var på Justin Bieber, de roastade som Bieber. Och det var också Snoop Dogg, och alla roastade alla. Ja, jag har sett den. Och han säger så här, för hans pappa dog i 9/11. Ja, där. Hans pappa dog i 9/11. Och Snoop Dogg har gjort en film som heter Airplane. Som de skämt om att den är sämst. Jag vet. Och han bara, Airplane was the my worst experience involving an airplane. And my father died in 9/11. Förstår du? Det där är så... Men det finns lite mer tanke. Ja. Det är inte bara, du är tillsammans med hon, ni är skittråkiga. Ja, du är en kuk. Alltså, nej, men det var ju såhär, det var som att hon bara ville boxas. Men jag tyckte ändå den där Cale-grejen var ändå lite förnulig. Men man märker ju på hennes... Allt handlar också om deliveryt. Alltså din tonalitet. Man hör på henne att hon menar det hon säger. Det är ingen skämt. Nej. Ingen glimt i ögat överhuvudtaget. Det är det. Men, vet ni ens vem det här är? Ja, men vadå? Alltså, det tog typ 3 minuter från att han kom in här i paradiset. Sen han var inlåst i någon hydda med det ner. Vart är rösten, mamma? Han har skitkul själv. Han sitter och berättar sanningen. Det är det han gör. Och då blir det inte kul. Det måste finnas någonting mer. Ett till lager av humor. Att det är underbart att du hittar kärleken, eller att det verkar som att du hittar den och att det är grejer på gång liksom. Men det är alltid obehagligt när någon är och rotar ens rester. Det är en känsla som är lite... Ja, att vi kallar Cales rester av Cale, alltså han är ju då mina rester, så touché. Absolut. Det finns ju inte så många kvar alltså. Nej, jag stressar upp, men jag borde inte göra det. Nej, jag gör inte det. Jag ska försöka tänka på att ta en mening i taget. Det kommer gå bra. Tänk på så här mindfuck-grejer. Det är att tänka antingen att alla här är barn, då avdramatiserar man allt. Emmy tröstade mig och gav mycket support. Det kändes väldigt bra. Det kommer gå bra. Känns det bättre? När jag och Emmy pratar så känner jag allt med kärlek. Alltså det kändes ju ändå som att jag gillar ju Emmy för att hon är en fin person liksom, och en trygghet. Liksom. Och
med min ADHD så då... Jag får sån stress av det här. Ja, också att han märker att han är så nervös nu så han pratar upp sig själv på läktaren. Nej, han pratar bara om... Nu, det finns ingen logik när jag pratar om. Ronaldo i hjärtat liksom. Oh, vad stort det var här. Jag står på skyskrapan nu. Oskar, kom. Och de här två neurotiska personerna tillsammans. Fan, vad kommer hända nu? Det kan slå slint det här. Alltså. Ja, nej, det kommer gråtas tror jag. Oskar, för någon som påstår... Oskar, för någon som påstår... Andas nu. Oskar, för någon som påstår sig vara spicy som du är, så är jag förvånad över hur ofta något mildare än lök får dig gråta. Du har mer känslor på utsidan än vad tjejer har fillers på insidan. Den där första var skräck, men den andra, den var bra. Det var kul. Med tanke på vilka som är i publiken och det finns mycket diverse ingrepp som har ägt rum. Det där var roligt. Det var kul. Jag säger inte att du är liten, men när tunnelbanan säger tänk på avståndet så behöver du faktiskt tänka på avståndet. Jag tyckte det var faktiskt jävligt kul om jag ska vara helt ärlig. Han behöver se mig brusar. Han älskar du inte ner nu! Kärleken! Jag vill se på teater nära dig! Vi ser på teater nära dig! Han kommer komma dit, han kommer vara hela samman, skulle det här. Ni alla har känslor på utsidan och tjejer har fyller på. Nej, vänta, hur var det? Jag fick verkligen känslan. Man pratade ju inte nåt. Adam, det var kul. Nu är vi på turné. Jag kan satsa på det här seriöst. Fast jag hade velat säga mycket mer, men just då försökte jag mig hålla lite kort. Och... Jag skrattade mer än att jag var förvånad. Men man ska ändå ge honom, kärna. Det är ändå, alltså... Det var så här, det där är jobbigt. Alltså, han mötte sina demoner. Ja, och det kan man inte ta ifrån. Nej, det kan man inte ta ifrån. Och jag tror att därför han kände, han bara, boy, jag är samma Kevin Hart. han fick mer smak. Ja, han fick en blodad pann. Jag kan unna han det. Bra, snyggt jobbat. Svinbra, Sebbe. Bra, Sebbe. Svinbra. Jag hoppas väl att det här kan få Emmy att lägga mer fokus på mig och ge dig en chans, liksom. Han tror att hans framträdande ska få folk kär i honom. Softa med såhär trött killen. Så bra var det inte, ta det lugnt. Jag hoppas folk kommer kanske swisha. Han hoppas på allt det. Han hoppas kriget i landet i andra länder att det blir fred på jorden. Ta det lugnt. Alltså, vad är logik? Alltså, det är ändå nice att han gjorde det här, men jag tänker bara såhär... Men han, bro, när man kör stand-up, första gången jag körde stand-up, när jag klev av, jag var woo! Jag är odödlig. Alltså, jag kollade på min manager Robin Svensk, jag bara, vi ska göra cirkus. Och jag var seriös. För jag kände, jag bara, inget kan stoppa mig. Så jag vet hans känsla. Men han började också, så han bara, nu hon kommer kanske bli kär i mig. Alla hans problem försvann. Då var det värsta över oss. Ja, skål på den. Jag kommer inte sitta och dricka te med Elin ikväll i alla fall, det kan jag säga. Hon har satt sin sista potatis i paradiset. Ja, men shit alltså, ta det lite lugnt. Nej, men Elin var väl fan 10 av 10. Lite surt att hon fick just mig, men fan, jag kan ta den. Ja, nej, det kan han inte. Det kan han absolut inte. Jag kommer inte dricka te med Elin. Jag kan ta den. Hon har satt sin sista potatis i morsan. Det är 3 potatis, för att prata med honom nu. Men... Vi får se. Jag ska nog ta tillfället i akt någon dag framöver och roasta tillbaka. Jag är så jäkla nöjd med gårdagen. Och så är jag så pepp på vad som ska hända idag. Spännande.
Mm. Vad tror du då? Alltså... Tror att det blir en rosa och nej. Ja, service har börjat. Hans, jag vet inte, det är förmedling här. Ja, alltså, nej, nu, han är på jobbet. Nej, alltså han är på jobbet. Det är 8-5. Ja. Det är 8-5. Rycklig. Men det är ju bara du och jag som sitter löst, eller vad ska jag säga. Ja, jag vet. Det är ju många jag känner att jag klickar med, men så här, jag och Filippa har aldrig fått en ärlig chans. Jag har varit lite avvaktande för att jag ändå har velat respektera Matilda, så därför har inte jag involverat mig med någon annan. Så jag kommer ju visa intresse för Filippa, så får vi se hur det går. Men det får bli som det blir. Jag tänker så här, det hade varit tråkigt om jag får lämna för att jag vill gärna liksom lära känna dig. Alltså förstår du? Tråkigt att jag inte heller har träffat någon så och bara fått gå framåt liksom. Nej, men vi har liksom alltid haft en fin relation. Vi har flörtat lite med varandra och skojat så. Men Sebastian står ju i par med Filippa, så jag vet inte, jag har svårt att tolka deras relation, för att jag vet att Sebbe är mer intresserad av Emmy och han vill lägga sitt fokus där. Nej, nej, du vill att han ska lägga sitt fokus där. Det låter som att han bara, jag gör det här för Sebastian. Ja, exakt, det är kallt. Nej, men alltså så här. Jag tycker du har en fett fin relation med Emmy. Jag tycker det är liksom... Alltså den här Shunon, han är så jävla hal! Han är duktig! Han är så jävla hal! Nej, men han är... Bro, den här Sebastian, okej? Okay? Den här Sebastian... Nej, han kommer ska få tips. Sebastian, han är som Kevin. Okej? Okay? Han är impressionable youth. Förstår du? Han är, alltså, om Angelo sitter och bara, din relation med Emmy, det är det bästa du har i ditt liv. Släpp aldrig, brorsan. Sebastian kommer bara, ja, det är sant, ja, det är sant. Förstår du? Han är som en svamp. Okej? Okay? Han tar in grejer som händer runt honom. Och Angelo vet det. Och han nu han är så hal! Men han gör, alltså jag tycker Angelo, han gör rätt! Han 100%, för det är ett spel! Ja, men han är så, han vet ju, han kan inte sitta på sitt arsle och vänta på att brevet ska dimpa in i brevlådan. Nej, han här, nej. Nu ska det bli kul som man kan snacka bort det här. Jag tycker så synd bara om alla som kommer i hans närhet. Men alltså, om Sebastian vill ha Emmy med, då är det bättre att han försöker putta bort den här. Ja. Då är det kanske Karl som åker ut. Ja, men om Sebastian vill ha Emmy med, då ska han ju inse det själv. Ja, men jag tror aldrig att Sebastian bara, okej, lyssna, vänta, låt mig tänka innan han säger det här. Han sitter i skiten, för ingen tjej vill ha han. Hans enda hopp är Filippa, som jag står med. Den tanken slår aldrig han. För att han tänker aldrig så långt. Han kommer gå på Emmy sen om det får bära eller brista. Sen han åker ut och han kommer tänka, varför åkte jag ut? Och då Angelo kommer bara, jag vet inte bro, men ha det bra för så här, din biljett. Hej! Ditt och synd om ni inte skulle fortsätta med det här. Liksom. Fatt, ni har ju någonting speciellt, fattar du? Ja. Men det är också så här en mur som jag. Han köper allting med hullhår. Nej, han bara, ni har ju någonting. Han bara, ja. Ja, men när du säger det. Ja, men fan, jag har inte tänkt på det. Fan. Sen bara, fan, vad kul att prata med. Tack för tipset. Ja, vet du vad han är i den här konstellationen? Han är vad man i säljig termer kallar för en snare. Snare. En snare, det är han som får dig att tro att han säljer guld och gröna skogar till dig. Men det är han säljer en förhöjd avgift på 400 kronor. I 36 månader. Det är vad som pågår. Han är inne på mobilisera. Och det här är den halaste säljaren på hela bygget. Det är vad som händer. Och han, du ser ju på honom. Han tar ju in den skitsnacken. Vi har mycket känslor, men vi öppnar inte all. Vi öppnar inte. Nej, jag har inte öppnat upp mig på flera år. Liksom. Nej, jag har inte det. Det är nice. Han bara, nej du har inte det. Nej, jag fattar. Ja, men du tänker vad du skulle göra. Han ser lite ord i munnen. Ja. Sen till slut. Han kommer, den här, Sebastian, han kommer gå och prata. Sen han kommer se till Emmy. Någon kärlek för grad. Sen kommer se Emmy och Angelo. Skit liksom, och det kände jag liksom igår. Och tar mycket plats, men sen blir jag inte den som trampar på tårna. Då är det typ man själv som är egentligen feg och backar ur. Hon står ju med Karl idag, men jag ser väl Karls och hennes relation som en mer vänskaplig relation. Absolut. Medan Sebastian och hennes relation är mer djupare än så. Liksom. Okay. Jag tycker att de borde köra på varandra. Sen känner väl han att det är lite osäkert där liksom. Nej, men vi har ju fått en bra relation liksom. Ja, verkligen. Men jag vet inte. Han bara, verkligen. Han bara, men tack på för din brud. Jag ska ta hand om det. Nej. Alltså, det här kommer sluta med. Det är att Sebastian kommer åka ut och han kommer säga tack till Angelo på vägen därifrån. Tack bror, fan! Vem som dig bror, du hade min ryggen. Och förresten, den här abonnemanget, du funkar upp sig in i sidan. Ja, det fanns ingen. Okej, tack. Du är bäst bror, Det är skumkänsla liksom. Jag har blivit bränd 2 gånger och efter det så har jag varit stängd kanske. Det är väl 3-4 år liksom. Men nej, man blir sårad och det är det som man behöver tid att bearbeta också.
Hallå, hallå! Jag ser att Malin kommer in och hon ser väldigt tjusig ut, så att jag misstänker att det kan vara så att det är rosceremoni ikväll. Kväll? Det är kanske inte lika mycket skratt, för då är det rosceremoni. Ni är 8 killar, 7 tjejer. Så det är en kille som får åka hem ikväll. Angelo, hur känns det för dig? Vad säger din magkänsla? Vet inte. Blandat. Det är klart jag är orolig. Och det kommer vara laddat. En väldigt pressad situation. Ja, så att det gäller att ta vara på tiden. Tjejer, det är ni som delar ut rosor då såklart. Filippa, hur känns det för dig? Känner du dig säker på hur du ska dela ut din ros? Ja, det skulle jag väl vilja säga. Men minglet kanske gör en del. Kanske ändrar någonting. I min situation så är det just nu att jag vill ge min ros till Sebastian för att jag har intresse där. Men han måste ju steppa upp sitt game och visa att han kanske vill ha min ros då också. Och Angelo har styrt Sebastian som den slussen han är. Gröna linjen. Sebastian kommer gå mot Filippa, sen han kommer göra sån här. Mot Emmy. Ja, han kommer vinka till Angelo på vägen därifrån också. Jag kommer mer fokusera på Angelo, så att kanske blir han som får min ros. Ta tillvara på den tiden. Säg som jag brukar, killar. Säg vad ni känner så tjejerna vet. Så att de delar ut sina rosor på rätt sätt. Så ses vi lite senare. Hejdå. Jag är jätteorolig. Alltså. Det kommer vara jättenervös och det kommer vara pressat. Liksom. Men jag tänker på Filippa hela tiden. Det gör jag. Och jag vill gärna ta emot en ros av henne. Så att, Han gick från jag vill verkligen få det att funka med Matilda. Jag tänker på Filippa hela tiden. Kanske det jobbigaste minglet jag har haft hittills. Alltså, vet du vad jag undrar? Jag undrar, fattar inte de här att det här kommer sändas på tv på bästa sändningstid? Och två idioter från Mellanöstern kommer gå in i dem också på köpet. Alltså fattar inte han att man raggar ena dagen på Filippa och ena dagen på någon annan och tredje dagen på en tredje. Alltså fattar inte själv hur det kommer se ut? Att han inte kommer få upp sin historia sen. Men problemet är att alla de här undrar hur pass, jag tror att de är inne i den här bubblan, så de skiter i. Vi kanske får bjuda Angelo till podden och fråga han själv. Tror du folk hade velat det? Jag vet inte, vi kan fråga nu. Kanske vi får 10 000 likes då. Jag bara säger, tryck på like, kommentera vad ni vill. Bro, det kommer innebära stora uppoffringar. Ja, men du vet så här. Innan du lovar guld och gröna skogar. Nej, men då får vi, det här är som Bachelor in Paradise. Innan du gör en snarifasong på våra tittare. Nej, men lyssna, det här är som Bachelor in Paradise. Och nu är det dags för mingel. Okej, okay? Och om följarna, tittarna där hemma, våra älskade vänner. De ger oss de svaren vi vill. Om de visar, om de steppar upp och visar att de vill ha våran ros, då kan, kanske kan få den. Okay. Men vi har inte bestämt oss. Nej, okay. Men de får visa fram stjärten, är ni? Ja. Okej, men det hade ju varit intressant. Det kan vara intressant. Tror han åker ikväll? Han ligger, frågan är om han har lyckats hjärntvätta Sebastian tillräckligt mycket. Det är alltså, det ingen på. Jag tror mer att han lyckas hjärntvätta Sebastian än något annat. Det är bara, jag har inte gett upp hoppet på honom. Frågan är om han sväljer bitet som det heter. Ja. Jag är orolig mer än vanligt. Jag vet inte, jag skulle mer än gärna vilja ha en ros av Emmy. Nu när jag ändå har lärt mig av vita känslor. Man får väl försöka dra ur några svar från henne för en gångs skull. Kom man, lika sen som vanligt. Ja. Det är bara senare och senare. Ja, du vet, en primadonna behöver sin tid. Det är bra, eller? Ja, men det är bra. Jag har väl funderat en hel del och landat i ett jobbigt beslut. Nej. Jo, nej. På riktigt? Ja. Det känns ganska bra så länge som jag pratar med grabbarna och liksom surrar på med dem. Men så fort som jag inser att det är dags, så ja, det blir jobbigt. Vad gäller min och Michels relation så har vi väl tagit den lite så långt vi kan här inne. Ja, men det känns som lite svårt hur jag ska lägga fram det. Åh nej, han ska göra mission abort. Vadå, ska han dra hem? Ja, hon verkar inte fatta vad som händer. Ingen fattar vad som händer. Men okej. Okay. Det är alla tryck blir vi förra. Nej, sluta. Jag vet inte vart jag ska börja. Så här varje dumpning har börjat. Antingen jag kommer säga jag ska ge min ros till någon annan. Ja. Eller han kommer säga jag... Men det är hon som ska ge ros. Det är därför jag fattar inte varför han tar upp det nu. Ja, det är jävligt sant. Du vet att jag har haft lite tufft där ibland. Och jag har väl kommit tyvärr till den slutsatsen att jag bestämt mig för att inte vara kvar här. Alltså, inte vara kvar här. Bror, Elin skämtade 3 gånger. Du ska helt plötsligt kasta in handduken. Han bara, det handlar inte om den här rosgrejen. Alltså, okej, men jag vill ändå dra hem. Om han taggar, då vad händer med henne? Ska hon bete till andra då? Eller?
Det vet jag, alltså han sätter henne i en jävligt jobbig sits också. Alltså han borde säga, om han verkligen gillar henne. Ja, bara jalla, vi taggar. Vi skiter i det jävla programmet. Mm. Vi drar hem istället, vi chillar i Mexiko, bara någonting. Ja, ja. Men nu låter det som att han har fått kalla fötter. Ja, han har fått någon skön, vet du, matchning på luren. Så han bara, jag måste tagga, men stanna kvar du. Ja. Det blir din känsla. Och det känns jävligt tufft och jobbigt. Det känns framförallt jobbigast att göra dig besviken. Det är lugnt. Det kommer, det är lugnt. Bli inte ledsen, snälla. Det kommer bli bra. Ja, det kommer bli bra. Jag har redan en annan tjej, Samantha, så du behöver inte vara ledsen. Ah. Nej, men är det det? Det känns som att han kanske inte har en annan tjej, men han vill inte vara med henne. Det är därför det känns som att han gör den här grejen. För han har investerat så hårt i henne att han kan inte bara... Nej. Yes, alltså det går inte. Nej. Så att han måste ska jag säga exakt vad som har hänt? Han har låst sig med henne för tidigt. Mm. Och sen, det har inte funnits några andra alternativ. För alla andra har varit i par eller kaos. Ah. Så att han har varit kvar med henne. Och tänkt, nej, det här är bra, det här är rätt, det kommer bli bra. Och sen desto mer tiden har gått, desto mer skuldkänsla har han fått. Mm. Och nu det har kommit till en punkt att han bara säger, jag kan inte slösa min eller hennes tid. Nej, och jag kan inte börja om här inne. Nej, nej. Så bättre är att tagga. Han skjuter ut sig, ja. Det är det han gör. Jag känner att jag har varit här så pass länge som jag vill. Och jag vet att hon vill vara kvar och att hon trivs väldigt bra. Så jag vill inte sätta någon press på henne eller egentligen överhuvudtaget be henne att följa med mig. Och ja, men det känns som lite svårt. Jag vet inte riktigt vad jag ska tänka eller göra just nu. Jag är nog lite chockad, tror jag. Hur känns det? Ja, det är alltid nervöst. Det känns väl lite se och så. Hur känner du själv då? Splittrad. Faktiskt. Det enda bemötandet jag får utav dig är ju att du bara kanske har varit väldigt låg och lite så här tjatig på mig. Och då känner jag så här, istället för att du skulle ha tjatat och varit låg, kanske du skulle ha intresserat dig mer att vara mer uppåt och glad, positiv. Absolut. Men det kräver jag inte. Jag vill ändå vara ärlig och säga det. Ja, ja. Jag har inte varit ute efter att hetsa heller. Lite hetsigare. Absolut. Och här blir det så mycket så här, ska man ha tid säga det man tycker, så här, si så. Nej, det blir svårt. Det tuggas i dålig energi och det tjatas. Och tjatas. Men vad känner du själv då, generellt? Och då blir jag så här... Jo. Om du vill ha en chans hos mig kanske du skulle ha varit trevlig och haft ett gött snack. Då hade det varit annorlunda. Men fortsätt tjata på om vad du tycker är jobbigt så... kommer jag inte finna intresse. Abbo, hon exade sönder hans ansikte. Nej, precis. Det är helt sjukt. Det här var att... Hon gick från att men jag är intresserad av Sebastian för att man dras till det man själv är i till på en dag. Det är ju stickar ifrån. Men vad är han tjatar om? Vi har missat det, men alltså, ja. det lät ju inte som att hon kom ge honom en ros. Alltså jag tror att han har velat rizza på henne, men han har inte haft bollar. För hon har varit med Pontus och Carl och han sa det innan, han gillar inte att trampa folk på tårna eller vad fan det är. Jag tror bara att han inte har haft något game. Ja. Och hon har men det verkar så, han kommer inte få hennes ros. Och frågan om han har bränt sin ros hos Filippa nu för att han har spenderat tiden här. För att Angela sålt inte annat, han borde inte ge det till henne. Det har gjort att jag liksom har börjat tänka så här att vi kanske inte är på samma energispår. Ifall det blir att då kanske du bara kommer ta min energi. Mm. Jag snackar med Jimmy. Ja, jag förstår det. Jag tror det, jag förstår. Jag tror det. Nu helt plötsligt droppar den här från ingenstans. Alltså att jag var på låg energi och sånt där. Jag har dålig magkänsla eller känner en dålig vibe. Och jag kan se det på henne också. Och sen hon skuttar iväg med Carl. Och han kommer också som den där slottsvakten som ska ha koll på. Alltså alla har pli på varandra. Ja. Det är det som är så jävla sjukt. Jag är absolut inte säker på att få en rosa kväll. Nej, du ger mycket energi. Det femma. Jag ska komma på något bra tal till dig också. Bara, Carl, dig. Från start. Du har jagat mig från start. Exakt. Nu är jag här. Vem hoppas du ska glida in genom dörren då? Han har jag önskat. Oj! Vilken bra för någon här. Härligt. Vi får hoppas bara på en dejt. Ja. Jag tycker att vi har kommit närmare varandra de senaste dagarna. Och så är du väldigt rolig. Han är så himla gullig. Så jag tycker jättemycket om han. Jag har en dragning. Bror, hon är kär i honom. Okay? Nej, hon gillar honom. Men det som är farligt här, bror. Första dagen.
Det första som hände, det var att hon sa till Carl, jag är här för dig. Ja. Eller hur? Han visste den här informationen. Ja, och det är exakt. Och ändå han hade hittat en, två, tre, fyra andra tjejer. Ja, det betyder att, exakt. Nu, det här är ändå hållplatsen för honom. Ja. Om det inte kommer in en ny imorgon. Ja, men grej, han går ju tillbaka till henne för att rädda sitt skinn. Ja. Och det känns som att så här, den som är intresserad av den är någon annan den är intresserad av mest. Ja. Det har blivit sån triangeldrama. Ja, exakt. Så alla olika intressen. Ja. Så det känns som att Carl, han vet att han lägger fokus på henne för att då kan han ändå hålla sig kvar i tävlingen. Alltså han gör med henne som hon gjorde med Pontus. Skulle Matilda komma och bara, jag vill ha dig. Ja. Han hade kastat, ja. Han hade bara, Emmy vem? Ja. Alltså sådär. Det gick det bra. Jag ser att du gör så ofta. Jag blev fett. Är det bra? Nej, alltså jag vet inte. Bror, hon bara, hon har känt att jag var ganska låg. Och då sa jag, det är väl ingen ursäkt, men jag vet väl inte vad jag ska göra. Hon vill vara med folk som höjer. De här tre minuterna, okej, lyssna på det här. Angelo, han sitter där för han vill säkerställa att han kan attackera Filippa i fred. Oscar, han sitter där så han kan säkerställa att han kan attackera Filippa i fred så han lämnar Elin. Och han stackar Sebastian, han ville bara ha Emmy och han fick sitt hjärta krossat. Alltså... Det är sånt, allt är bara ett led. Alla bara pippar varandra, det är det som pågår där. Näck, det är bra. Alltså nu, den här informationen som nådde Angelo, den är mycket bra information. Ja, men det kommer stressa honom och det i sin tur kommer stressa Oscar. Alltså alla blir knullade. Där är domino. Jag faller alla faller. Det är riktigt domino. Det känns som att det blir en bronskloss när Carl kommer in i bilden och så förstår jag ganska snabbt att den rosen kommer inte hamna hos mig. Väldigt tråkigt, men så är läget. Nej, men jag hann inte förstå allt. För sen kom ju ändå Carl. Förstår du, han ville avbryta. Den ska vi ge den till, bror. Carl? Då tror jag att vi kommer välja. Nej. Och han också, han bara, Emmy kommer välja dig. Nej, brorsa, Angelo, han gör riktigt en annans död, en annans levebröd. Han skiter, han är inte här för någon annans skull än nej, sin egen. Nej, men han måste ju, för han vet. Jag respekterar det här. Han vet att det står mellan han och mig. Så han har, han har liksom sått in den här. Han har lagt den här björnfällan i skogen. Så han har sagt, men Sebastian, ska du inte gå dit och kolla vad som finns där? Och Sebastian, han bara... Men du, vet du hur lejon jagar? Lejon, när de går på sina byten, de kollar vem är den svagaste i flocken. Exakt. Angelo har identifierat den svagaste i flocken. Den som är mest, som är lättast att påverka. Sen han bara, du måste tro på dig själv. Kommentar dig. Förlåt. Fan vad sjukt. Okay. Det pratet vi hade nät. Igår så blev det att jag och Emmy pratade. Hon sa, jag har lovat Carl en ros. Kan du ställa oss Filippa så kan vi köra sen. Och det är väldigt tråkigt för att Emmy lovar saker till Carl och bromsar sina egna känslor. Hur känner du då? Nej, men jag känner mig trygg med dig. Emmy, brorsan, hon spelar ut alla de här. Men menar du att hon vill ha Sebastian? Jag menar, jag tror att hon vill hålla sina fönster öppna. Hon vill hålla sina options open. Så att hon säger, lyssna, gå och ställa med Filippa. Mellan dig och mig, säg inte till någon. Så det betyder nästa gång det är kvällan som väljer. Då hon har två som potentiella kan välja. Exakt. Men det hon inte visste var att han kommer sätta sig i synken och outa henne. Vi har ju en dragningskraft i varandra som vi båda konfirmerat och många har sett. Och jag är här för... Ja, men jag har vittnen på det här så kan inte säga någonting. Brorsan, konfirmerat. Det låter som att han har beställt något på Klarnas hemsida. Konfirmerat. Här har vi tagit emot din bokning. Det är konfirmerat. Alltså, jag fick konfirmation på mail. Jag har här bevis. Konfirmerat. Från olika andra källor, oberoende källor. Jag har konfirmerat. Jag har källkritik också. What the fuck? Jag har bevis. Evidence. Konfirmerat. Ja, vi ses ju i kort. Oberoende parter. Kärleken. Och då känns det jävligt som en bromskloss helt enkelt att det är någon som ska ha den platsen för bara vara här för att spela ett spel. Och det är väldigt tråkigt. Men bror, du är fan fantastisk bror som du är. Tack, man. Du har ingen alltså varför ska du vara låg bror? Men bror skit i det. Okej, vi ställer. Du förtjänar bättre än det här. Kom så du bara säger sen bara. Efter att prata med Angelo så är jag bestämd för att lämna programmet. Och Filippa bara, vad är det med ros? Och han bara, nej, jag förtjänar bättre än det här. Angelo sa det. Det är så jävla. Det är så jävla.
Förstår du? Angelo lurar brallorna. Han gör inte huvudet så. Han bara... Han bara... Han går efter hans pipa. Det är så fint spelat av Angelo. Jag är imponerad. Det finns ett program på TV4 som heter Förrädarna. Det är Angelo Borgia. Alla hade varit bakgrundsdanser. Han hade ägt det där programmet. Fan. Det är bara mycket känslor. Det är det. Nej, bra. Okej, lycka till. Okej? Lugnt. Nej, men alltså jag kände väl mycket för Emmy, men sen så backade jag, sen så fick jag upp ögonen för dig. Du är verkligen inte kluven. Nej, inte kluven, men det blir bara så här... Men du vet ju att jag tycker om dig och jag är ju intresserad. Jag vet. Men det gör ju inte riktigt så lätt för mig heller. Nej, och jag känner ju det. Och känner mig som ett andra eller tredje. Självklart, du ska aldrig känna dig som det. Det är inte det. Men okej, ikväll, hur känner du? Hade du velat ha min ros eller skulle du tacka nej till min ros? Jag skulle inte tacka nej till din ros. Oavsett. Jag är bara kluven med att vad hon känner. Bro, det här är Angelos röst. Så det här hade inte Angelo gått och pippat hans hjärna om det här. Då han hade bara, jag vill bara vara med dig, vi kör, jag vill ha din ros. Men det är därför han kommer säga så, han kommer dra sin historia, sen han kommer säga MBH Angelo. Det är det som kommer hända. Ja, och hon, tror du hon vill höra det här? Det är det värsta jag kan säga! Hon blir 17 och han bara, hon bara okej. Jag har hört tillräckligt. Du kan gå och sitta där längst bort i hörnan. Oh. Och vi ska se när dina biljetter bokas hem. Nej, och han säger så, han bara, ja, men jag vill bara veta vad hon tycker. Borsan, prata inte om en annan person. Nej. När din enda hopp hänger på att du ska få rosen av henne. Men vet du vad grejen med Sebastian är? Han menar ingenting illa. Nej. Alltså han är ju en genuin person. Ja, men jag tänker bara fattar, utifrån spelet. Han har bara spelat bort sig själv. Ja, och det fattar inte han. Nej. Men jag sa, han inte kommer in på det för Carl kom sen. Såklart. Ja. Men hur konstigt är det att han kommer och pratar på minglet med mig och börjar prata om Emmy? Man bara såhär, vill du ha Emmys ros? Ja, men då kan du sitta kvar hos Emmy. Men... Grejen med Filippa är inte dum. Okay? Jag tror inte hon kommer ge sin ros till Angelo. Hon har sett hur han har betett sig. Tur. Hur han har hoppat runt. Hon är inte dum. Hon fattar att han kommer nu krypande för att han har inga andra alternativ. Det fattar hon. Och då tror jag hon hellre ger sin ros till någon som han. Som ändå, man märker ändå att hans intention är bra. Jag skulle verkligen behöva gå på toa. Jag tycker att Emmy är en fantastisk tjej och jag fattar varför killarna faller så här för henne. Plask. Bam, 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 bam. Jag sitter kvar. Du får sitta kvar om du vill. Ja, jag gör det. Men jag liksom... jag undrar om det kommer liksom finnas någon kärlek för mig här. Det är klart jag är orolig. Filippa har jag faktiskt ett stort intresse för, så... Jag kommer ta mina möjligheter och mina chanser så fort jag får dem och... prata med henne så mycket jag kan bara. Bror, han har krullat sitt hår extra. Han har, det där, du skämtar inte bort den där frisyren. Nej. Han har gått med smutsigt uppsatt hår. Han är Don Juan. Nu han insåg att han måste ta fram hårgelett. Nej, han är Aquaman. Ja, saltvattenspray har sprayats. Nu han är... Och som han gör det, näcknäckan. Ja, han är ett riktigt bra skyltfönster. Jag vill egentligen bara säga så här, även om det är roseremoni ikväll, det handlar inte om att fjäska. Jag är ju säker på att vi skulle kunna bygga något. Ah, han har gått in bakom den jävla vägg någonstans. Han är också han som gör det här bakom helt stängda dörrar och tror ingen ska märka. Om vi inleder någonting eller fortsätter att lära känna varandra. Det känns i alla fall genuint mellan dig och mig. Jag vet inte vad du känner, men... Ja, såklart. Men hade du velat ha en ros från mig? Ja, det är klart. Måste ju dubbelkolla här, alltså. Vadå? Har jag någon annan alternativ här, eller? Så nu fick du mig att känna mig som det sista ansvaret igen. Nej. Men okej, om du hade fått en ros från Matilda idag, då? Hade du då hjälpt Matilda och Alin då igen? Säg nej! Säg, jag är inte intresserad av Matilda. Angelo, han är elitsoldaternas hemlighet. Han kommer att choka på det där, eller? Han kommer göra någonting så det kommer bli omvänt. Att han får, alltså, det är nere i lampa, va? Den är svår. Jag hade velat ha den från dig. Mina tankar är ju liksom upp och ner och ner och upp och ut och in. Alltså överallt i stort sett. Jag känner mig som någons andrahandsval eller tredjehandsval. Alltså det är inte en dans på rosor här inne, kan jag säga. Och mitt kärleksliv har nog aldrig varit krångligare än vad det är just nu. Här och nu. I Mexiko. Bella! René! Ja. Vi ska samlas. Ja, ni har märkt att det är något på gång kanske. Jag har tagit ett tufft beslut som var jävligt jobbigt att fatta. Och jag har bestämt mig för att jag är färdig här. Och att jag kommer att resa vidare.
Det känns skittufft att lämna er, för jag tycker så jävla mycket om allihopa här. Det suger. Skittråkigt. Men, han bara, speciellt du Elin. Det är som att man kan... Men om hon stannar... Ja, men då kan ju inte någon åka ut. Nej. Och då Angelo, han har gjort allt det här onödan, stackaren. Nej, men vänta bara, det kommer komma fler stormar och sånt där. Men jag undrar om inte... Alltså, jag tror inte hon kommer vilja stanna. Jag tror inte hon stannar heller. Alltså hon grä... Nej, vad ska hon nu börja om? Ja, och dejta vem, Angelo? Nej, det kommer inte gå. Så är det. Din bror alltså, fan. Ta med mig oss. Jag syns snart igen. Det gör vi. Jag känner mig ledsen och jag vet inte, jag känner väl alla känslor samtidigt. Jag är så tacksam för allt kul vi har gjort ihop. Jag och Kyl. Jag vill inte att vi ska åka ifrån varandra. Jag är ledsen att komma en sån överraskningshärd. Det var absolut inte så jag ville göra det. Okej. Jag är ledsen för det. Det jobbiga för mig är att han känns inte genuin när han säger det här. Men jag vet inte vad som har hänt som gör att han känner att han taggar. Men det känns som att han har bestämt sig för att han inte vill vara med henne i alla fall. Ja. Jag vet inte att det ska bli jobbigt eller jobbigare än vad det behöver bli liksom. Jag har känt att det har varit något speciellt mellan oss. Jag är bara fett glad att jag har träffat dig här och att vi har haft många riktigt fina stunder. Jag känner också att vi har en resa här som jag hade velat att vi skulle, liksom, hade velat att vi skulle fortsätta och utveckla relationen här inne. Jag blir helt chockad av Ja, men det är, alltså, det är inte så här big deal egentligen. Jo, det är det. What the fuck? Hon är helt okänslig. Hon sitter här och hjärtekrossad. Han bara, men det är ingen big deal. Jag har dig. Jag fattar ingenting. Men det känns kanske som att... Ganska liten chans att jag kommer tycka så här om någon annan. Jag känner väl att jag inte vill vara utan dig. Är det så? Är du säker? Ska du följa med dem? Jag vill liksom inte pressa dig eller utsätta dig för att göra något val. Så. För jag vet hur tydlig du har varit med att du vill vara här. Liksom. Men jag vill fan... Jag vill inte sabba det för dig. Men det gör det. Han behöver inte sabba möjligheten för att träffa andra killar. Han bara, Men så här, de här är inte tillsammans idag. Nej, men det här var bara en enkel väg ut för han. Hon sa att han tycker skitjobbigt att hon gråter. Han bara, nej, gråt inte, det är ingen big deal. Så när han nu alltså börjar på Arlanda, han kommer säga... Exakt. Vi hörs. Han bara, min taxi kommer nu. Ja, tack för dig. Ja, tack för nej, dig. Nej, det räcker. Ja, det fattar ju att jag också kommer åka. Och det här betyder att Angelo sitter fortfarande i skiten. Jag är glad för er skull. Men jag känner att jag vill lämna för att jag inte kommer känna så här för någon annan, vem den är som kom in. Jag vill utveckla den relationen vi har fått eller skapat. Hej! Hur mår ni? Skit. Jag fattar det. Det här var inte alls vad ni förväntade. Det var inte vad någon förväntade sig. Och jag förstår att det är mycket känslor som väcks. Men jag hoppas ändå att ni har tagit tillvara på det här minglet. Ni är nu 7 killar och 6 tjejer. Och det innebär att vi kommer ha rosceremoni. Hej allihop. Sebastian, hur går dina tankar? Ja, det är mycket. Jag vill väl bara säga att jag behöver inte dela ut några rosor. Jag har bestämt mig för att gå hem. Att du kollade den! Att du kollade den! Det var exakt det här som skulle hända. Du bara, han kommer säga, lyssna, fuck det här. Tack Angelo, vi hörs. Bror! Alltså. Förstår du nivån av vasshet? Ja, och hjärntvätteri. What the fuck? Ja. Det är sjuk. Samtidigt måste jag ändå bara säga till Sebastians försvar, om han ville ha Emmy. Ja. Och det var bara och, fick och Emmy avslag. Fick så där, alltså Emmy sa så där till honom så där. Ja. Du är och du negativ, skrek. Ja, du skrek. Då kan jag ändå fatta att han tänker så här, då skiter det. Ja. Fast varför ska han ändå bara det, han är inte en kille som bara vill hålla sig kvar för spelets nej, skull. Nej. Och då kan han lika gärna tagga hem. Ja. Hade han bara vill hålla sig kvar, då hade han kunnat bara Filippa, jag tänkte på det, ach, vad fan är det? Men om han ändå inte bryr, och det är bara Emma han vill ha. Ja. Och det går, chalas. Ja. Men att det blev så där. Ja, den är sjuk. Den är riktigt sjuk. Jag är inte här för att spela fram och tillbaka. Men jag känner väl bara att
min gräns har gått. Det är för mycket. Droppen har runnit över. Då har jag haft tålamod lite för mycket med många som spelar och det kändes inte helt genuin. Så att jag gillar ju Emmy för att hon är en fin person liksom, och en trygghet. Liksom. Men man är här av en anledning och det var väl att försöka öppna upp sig och kanske träffa någon. Och jag känner att jag vill bara ha det gött och vara mig själv. Så jag känner väl att, vad gör jag här? Känner du trygg i ditt beslut? Jag är väldigt trygg. Det respekterar vi och känner du så är det självklart att du åker hem. Vet du vad, då gör vi så helt enkelt att vi delar inte ut några rosor. Utan ni får ta en stund, säga hej då till Sebastian. Så ses vi när vi ses helt enkelt. Jag måste bara säga så här, ändå så här, respekt till Sebastian. 100%. Som ändå bara, han är sam mot sig själv hela vägen. Och han känner sig, vet du vad, det är spel där, jag taggar ifrån. 100%. Det, ändå, det hedrar honom väldigt mycket. Jag tycker bara så här, att han säger, han kom hit för att förhoppningsvis öppna upp sig och träffa någon. Bror, du behöver inte ett tv-program för det. Nej. Tvärtom, det är det dummaste du kan göra. Nej. För att folk är där av dåliga intentions. Ja. Alltså typ hon, Emmy, jag litar inte på henne med någonting. Jag tror hon är, jag ser hur hon spelar ut de här killarna mot varandra. Hon är mycket klok. Mm. Men hon är här för att spela spel och liksom sätter sig själv i första rummet på ett sätt. Nej, du kan inte komma hit och ha, vad heter det, naiv och såhär mjuka kanter, det går inte. För då du kommer komma folk som Angelo och de kommer stäba dig i ansiktet utan att du märker det. Stackars lilla fölet, nä knemo. Men jag hoppas från botten av mitt hjärta att han träffar någon. För det kändes genuint som att det var det enda han ville. Mm. Och det var inte den bilden jag hade av han innan. Så jag är mycket positiv. Jag tycker han redeemade sig själv väldigt bra. Verkligen, det var så att det hedrade honom. Han gjorde ett värdigt avslut på sig själv. Där man liksom bara, applåd, bra jobbat. Det finns bara en person som har kommit in här och inte visat en bättre version av sig själv. Ja, du tänker på våran kära vän. Jag vet. Han har kommit hit och visat att han är det halast av alla. Men jag kan respektera den aspekten också. Ja, alltså så, du kan inte blame Angelo, för han gör det som krävs. Det är en tävling. Det är också så här, om man tror att man ska komma hit och hitta the love of the life. Ja, du är ute och cyklar redan då. Du har börjat i fel ände. Alltså, förstår du? Det är så att, det är som att du ska gå till spybar 15 och du skriftar dem på vägen ut och du skriftar det händer inte. Nej. Men det som är jävligt intressant att se hur det här ändå utvecklar sig. För att sen kanske det blir tvärtom att det blir en mer kill, en mer tjej. Och då blir det omvänt psykologi. Då måste tjejerna springa efter Angela. Ja, för Filippa har ingen nu. Nej. För att hon hade Sebastian, det var, och Carl har ju taggat, Kristoffer hon skickar ut han. Så att om det kommer in en tjej nu, som vibar med Angelo, då Filippa kommer springa så efter honom. Det är så jävla Det är jävla cirkus där, det är helt sjukt. Fan, vi borde hämta, alltså den här Angelo-grejen. Ja, jag har många frågor redan, man. Jag ska göra förhör med honom. Fy fan alltså. Men prenumerera på kanalen, tryck på din klarhet för notifikationer. Vi är tillbaka nästa söndag i vanlig ordning. Shit, vilken vän det där tog, det var helt sjukt. Kaos. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses. Nej, vi ses. Mother Baba, hej. Hej då!